Jo, det har jag faktiskt. I don't believe. Danmark räknas inte. I don't believe. Theo. Var det god hotellfrukost på hotellet du bodde på Thor nu senast? Jag vaknade 11:30. Efter utcheckning. Men hade du inte förbokat? Nej, jag hade faktiskt inte frukost med. Aha, du tog utan det. Men då förstår jag att du sket i. Jag tänkte... Fan, hallå! Då vaknade du 4 timmar efter jag kom hem. Men du Koffe, jag har en fråga. Ja. Did you pray today? Vad gjorde du där på natten innan du åkte hem? Var på efterfest. Det gjorde du inte. Var du där, var ni där så länge? Ja, jag åkte hem 4:30. Ja, vi gick där från 4:30. Okej, men sen då? Sen var du hemma 8, sa du? Sen gick jag mot centralen. Ja, ah, okej. Okay. Och sen blev det... Jag var väl framme där vid... Jag gick nog en timme för jag halvsov. Fan gåendes. Och sen var och sen du... Sen satte jag mig där när jag väntade på tåget i typ en stund. 45 minuter en timme och sen kom första morgontåget, eller? Ja, 6:10 gick det. Ja, men ändå bra jobbat. Nu fick jag träffa Steltaxi. Och sen så somnade jag ju, så jag vaknade ju. Jag blev väckt i Svarte på väg tillbaka till Malmö igen. Va? Jag fick sätta mig, hoppa av där i Svarte och vänta 20 minuter på nästa tåg som var tillbaka till Ystad igen. Nej. Ja, fy fan vad jag var. Att de inte kunde se mig innan de körde igen. Du kunde leva och vakna i Köpenhamn, Koffe. Ja, det kunde man. Fy. Helsingborg kanske. Hade jag vaknat upp i Helsingborg hade jag strypt mig själv alltså. Bara suttit så. Ja, jag har bara chokat ut mig själv. Tatt en livrem och gått in på dasset alltså. Ja, det var lite ångest då. Och sen sov jag till 3. Rygget. Ja. Jag körde hem 1:00. Lite skåkis. Men inte bakis. Tveksamt. Inte nykter. Jo. Alltså det är bara rödljus och jävelskap i denna jävla stan. Ja, det är det. Hur långt ska du inte ta och komma in på online idag då? Ja du. Jag är inne. Jag med. Ja, också. Halvsov gåendes. Tur att han inte halvgick sovandes. Nej, inte det är typ samma sak, eller? Nej. Ja, hej alla som tittar på streamen. God jul i förskott. Sista streamen för i år. Är ni igång redan? Kunde du inte sagt det? Nej, men det sa jag. Albert skulle precis börja rappa ju. Exakt. Ja, men vi kommer göra så att vi kommer skicka ut inbjudan till alla som är i Arja Crew. Du gjorde en rensning där också innan då. Ja, jag rensade upp en 60 platser. Så alla som är med i vårt Arja Crew kommer vi skicka inbjudan till. Förtur på folk som är medlemmar, så skriv gärna ert GTA-nick in i GTA 5-kanalen. Du kan väl skriva ett meddelande där inne och bara påminna om att skriva ett GTA-nick så har ni förtur. För det är klart man ska ha förtur om man är chef. Jajamän. I will type it out. Har vi också förtur eller måste vi tävla? Ja, nej, Tor får vara med. Men de som är medlemmar av här så... Tack! Vänta lite då. Skoja, du behöver inte bli medlem om du inte har dina pengar. Sluta. Cause if you... Jag har inte sagt när det är terminen. Okej, men jag börjar med att starta upp den spellistan och så börjar jag bjuda in så småningom. Ja, gör det. Jag har precis startat om mitt GTA och sänkt grafikinställningarna för att det kan bli styvt ibland. Styvt som satan. Låter som att ni behöver få lite spons från en sån grafikkortstillverkare, eller? Alltid. Cause if we didn't. Brand online, Big Daddy Mustard Man. Björken har en polare som satt sig full på tåget i Köpenhamn, skulle till Helsingör för att ta båten över, blev väckt i Hylje, åkte åt fel håll samt blev av med sina skor under färden. Va? Trist att man stjäl dem. Oh. Så jävla fin. Mitt i vintern. Fina skor du. Min favorit. Jag kan börja gå på strumplästen i mitten av december. Åh, det låter så kallt.
Och jävlar, men... här finns olika inställningar nu på ketchup. Här finns ketchup off, classic, advanced, low, advanced, medium, advanced, high. Boosted. Vad fan är advanced då? Ja du, det vet du fan. Det är för avancerat för oss tror jag. Mm. Men jag tar My Friends, Playing GTA V. Och sen så går vi in på Crev Members. Och sen så Crev Members. Are you my friend today? Hej, hej. Ja, men kom igen. Ja, vi pejbar och dissetar. You're praying or dead. Adam. Sebastian Maxson. Florida. Oj! Håll käften, Yusuf Amir. Ringer mig hela tiden här. Skicka sms. Vad händer nu? Vem? Mitt spel kanske. Sviker ditt fiber dig? Nej, det är GTA som är GTA. Fibrorna. Det är min röv som mu. Funny Dune Race. Vi kommer hålla oss icke-streamandes. Vi kommer köra igång första streamen den 10 januari. Så 1, 2, 3 veckor. Det blir bra. Ja. Det kommer komma lite videor och lite shorts och sånt under julledigheten här. Så det är bara att hålla utkik på våra kanaler där. Arga Skånska Män, Tim och Danny och Arga Skånska Män på Instagram och sånt. Och sen kommer vi ju träna för Vasaloppet. Det kommer ju hända ändå. Åh, vår lilla tjocka molla. Ja, Tim P tillbaka. Vår lilla tjocka molla. Jag är tillbaka. Ja, ljudet sa det, men han har varit här hela tiden. 3 år för fan har han varit här. Herregud. Jävla hjälte. Hjälte. Hur kan ni starta ett GTA i single player eller online direkt? Online. Alltid. Får vi se om det funkar den gången. Online direkt, alltid. Alltid. Vi kan vara 30 personer här inne. Ja, det är inte... Hur bjuder man in dem som är crew då? Där står My Crew Members. Och sen så får du gå in From Crew Members. Okej, okay, jag säger inte det, men det kan du fixa ju. Ja, det är bara det att det är inte många som är inne alltså. Nej, men jag skickar inbjudan till de som är inne, men det är ingen som accepterar här. Ja, men de kommer nog. Det är bara att skicka lite till. Alltså, börjar vi köra så kommer folk in. Jag har ett extra för H1 på mitt huvud. Daniel har extra för H2. Ja. Yeah. Så jag har såna fake-läderkuddar och du har såna tygkuddar. Very front. Dirty Minds, Paul, Ylekofta, Rolf X och Liam Lund fick medlemskap av Tim P. De crewmembers som är inne för mig är Florida Man, Adam, Sebastian, Digger, Peppar och Dizzy Tiny. Jag bjöd in 2 legendarer här. Som jag har i min friendlist. Jag startar om min dator. Din data? Idag blir det race. Och som är typen från inledningen 1972, så ni kan kamma i röven. Ni kan kamma i röven. Nej, vänta, nu kom in. Hej. Åh, tjena stumpan. Kan man få in biten eller? Valla stumpan du ska få. Ja, okej, din BMW. Sådär, där fick du den, Thor. Mm, det fick jag. My crew. Det känns som att det liksom... Den vill inte nappa när jag trycker här. Crew members. Jag trycker, men det känns som det händer liksom ingenting. Invite. Invite. Adam. DDD. 663. Sebastian. Kan jag se här då hur man Digger. Invitar. Peppar.
Dizzy Tiny. Där. Alltså jag har mitt öra inuti kåpan. Rup. Där fick Dizzy Tiny. Men då är det på gång ju. Jo, den var det smak i. Jävla äckel. Här står det. Rockstar PC titles will no longer support Windows 7.8.8.1 operating systems med start 30 januari 2024. Ja, sluta! Säg inte att de tar bort stödet för Windows 7. DC Diner sitter nu i samma hus och spelar ju. Nej, faktiskt inte. Han har flytt landet. Svikare! Svik, det ska inte jag säga. Vår lilla chokamola. Tack så mycket, Arvid. 65 kronor. Alltså är det Brodén och Robin Svensson som taggar igång. Race! Ja, vi tajar dem igång. Vi försöker... Ja, nu joinar lite där. Folk inte har inte folk spelat igång? Eller? Vad fan är det som händer? Tappad mobiltelefonen. Peppar säger att han har sitt igång, men har han joinat crewet? Ja, nu skickar jag till Peppar och ställer inviting på han. Det stod inte innan Fanta mig, så han har inte haft spelet igång nu även. Kolla, Adam, han har köpt nytt konto. Adam, 63. 63. Adam, triple D. Så, nu har jag bjudit, nu gick det att bjuda in folk. Det jävlarna hade inte sina spel igång. Nej, fy fan. Nu är folk på väg in. Det kommer att bli GTA Race med folk som hänger på Discord och tittar på kanalen. Ja, det kan vara så att vi får köra igång ett race för att jag ska kunna se fler crew members, för att det är fortfarande liksom samma gäng som syns i listan här. Så vi låter Nameless och Dizzy joina, sen kör vi igång. Ja, och så får vi skicka inbjudan emellan varje race till vi fyller upp. Va? Jävlar. Jävla DJ Danny. Ja. DJ med munnen frågar han sambo. Ah, den dansk. Kommer de ju flera. What the fuck you say? Ah, den dansk. Is this? Ja, men de har varit typ skitlänge. Vad fan ska jag säga då? Ja. Ganska obvious att det talar till tydliga språk. Ja. Det enda jag önskar är att hon heter Eva. Eva. Och helvete, då hade hon, det hade hon gillat ju, om man säger hennes namn samtidigt som man gör det. Hallå Katarina. Hallå Nolan. Ja, vi drar igång, va, tycker jag. Hallå Erika och Masic. Masic, han handlar alltid Ika Basic. Kör bror, vi har 15 race framför oss. Mannen, helvete. Djurigt. 15 race, mannen. Det blir krig, mannen. Så det var någon face to face, så vi hinner ni bara 5. Vi hinner bara 5. Vad ska man säga, vad man har för livery? Fugaro Rally eller Globe Oil? Fugaro Rally, mannen. Alltså, vem har hjälm? Man kan ta av den. Shit. Nej. Har jag min jävla night vision goggles nu, ska man bli vansinnig. Ja, det har du. Nej, det har du inte. Uff. Ja, så kul var det att sätta på dem som är flipgrej. Ja, det var riktigt. Dansa salsa. Sätta lite pengar dansa, på det. Dansa salsa. Vi dansar, ja, vi dansar, på salsa, också. Salsa, dansar. Jag lägger en tusing på han mixaren här. Är det machete? Jag? Nej, det är Danny. Machete. Spritsvullen machete. Machete. Mercedes-Benz. Machete. Chich machete. Power metal for those about to work. For those about to work. We salute you. You, my baby. Oh, vilket led. Och hårkort. Det står någon past också. What the fuck? Koff är riktigt horbos. Albot, vi är samma lag, kom ihåg det. Det är vi mot dem. Vad gör han? Då står vi still. For those about to twerk. We salute you. Oh. Vi måste ta en checkpoint. Ah, jag har inte checkpoint i mina vänner. Ja, det blev ändå content av det. Just att det var de två content-skaparna som missade. Ja, var det vi två? Gud, jag inte trodde att det var du bara för att den var röd.
Flytta dig, Viken. Jag ska fram här. Rallsvarta. Hörde han rätt i röven här ju. Oj, oj, oj. Viken håller på att vika. Oj, oj, oj. Wow, wow, wow. Vem är det som puttar mig? Ja, du är skedemota, mannen. Jävla förbannade. Vi är bakåtvolt. Vi är bakåtvolt. Wow! Wow! Oh, kommer vi landa? Oh, får man dra en liten rull? En riktig militärrull? Bra vid 50 RP. 50 RP är rätt in på kontot, det tackar man inte nej till. Meet me halfway. For you. Hej, hej, hej. Ta det lugnt nu, Alfa Storm. Ja, men här kommer man ju inte upp om man är etta. Suffering from success. Way, way, way. Åh, nej. Man kommer inte upp när man spanar om heller. Men du behöver inte komma upp där en checkpoint där nere. En checkpoint där nere och hela fan. Så gick det, torka dina tårar. Haha, kolla Peppa. Eller vad fan var det, Thor? Ja, men vem gör det? Ni är så jävla lika varandra. Sluta. Ni har exakt samma ring i näsan. Vi delar på en, ja. Samma. Thor har, eller Peppa har en ring i näsan och Thor har jättemånga snorkråkor. Så likadant ut. Snorkråksringen. Då fick jag säga teg. När man hämtar sitt barn på förskolan när det är vinter och ungen är lite förkyld eller har börjat torka och sånt. Så ut som Peppa. Två stycken streck. Vem fan har pirsat min unge idag? Går runt och skäller ut förskollärarna. Ja, sant. Ja, men vi kommer skicka fler invites efter racet. Ja, ni kommer komma in. Då var det dags igen. Glöm inte att trycka på like nu för det här året, det här, den här hösten. Det har varit avslutning som var väldigt rolig med Lethal Company nu den sista tiden. Höstterminen är slut. Betygen ska landa i brevlådan. Vi kör! Snart. Kommer han jävla idioten. Nej. Kom in då! Kom in, kom ut, Fasse. Har varit det trångt. Lite trångt, ja. Ja. Kör du din jävla bongotrumma. Jävla bongole. Vem är rosta? Vem är rosta då? Stackars Adem danska fick stanna. Adem! Han fasna. Adem, Adem, Dialem. Hur går det, Leo? Tryck på bara, Tim. Bara tryck på honom. Jag trycker dig. Då trycker vi på rakan. Trycker vi på rakan. Vi har Meridiane i topp med Viken 93, Albert, Adem, Dansk och Frasse. Till ett följt av Lindqvist och Alfa Storm Nameless. Big Daddy Master med tätt därefter. Viken låter sig på tvär. Du kan inte ligga här, Viken. Ur vägen. Nej, eller? Det är ju det jag kör här också. Men lite snäpp ner har vi Adam, Danny och Macarabis. Amen. Nu kommer folk in också, säger jag. Åkan, hoppa in nu. Ja. Sätter sig i publikhavet. Sitter på läktaren. Och när jag landar här uppe. Upps! Aj! Jag ramlade också. Jag ramlade och slog mig på näsan. Jag ramlade och... Men så ska man få lite styrning på han. Så, dem, det blir 25. Putta på mig, Frasse. Rollspelspoäng. Det heter faktiskt Rollpoints. Rollpoints. Gamer dudes. Nu ligger jag här. We are gamer dudes united. Nu kan du inte beställa från stats.gg och få dina jul. Det kan jag säga direkt. Nej, det var någon som hade skrivit ett meddelande idag. Som många som tror att man kan ha anledningen. Det är en julklapp som någon slags ett plåster på såren. Hon skrev: dåligt packat, glaset sönder, är julklapp, hur gör vi? Skicka nytt. Överlag glasen så länge. Men då kan det komma ett glas lite senare, så säger man det gick tyvärr sönder, så blir personen precis lika glad. Men hur gör vi? Hur gör vi nu? Olika delar av land. Hur löser vi detta? Ja. Brukar Danny svara, jag med caps lock löser detta genom att skicka nytt glas. Så är det den salta kundsupporten. Ja. Vad är detta för jävla kärringar som kör här? Väck med han. Han ska in där. Vi är fan är det som lagar den bra. Jag har ingen ketchup. Vad är det, Macarabis?
Mackan Rami som har ute vid i Vallaboden och sluta, spelar GTA. Sluta tafsa på mig boys. Det här är inte no consent här alltså. Släpp mig. Vad det där jag gav mig på Albert? Ja. Oh. Är Danny uppe i topp nu? Leo sjöa. Ja men det där var rövhulligt. Vem var det rövhullet? Det var Adam Dansk ju. Dansk jävel. Men Albert kör på two wheels. Boost mig för helvete. Jag puttar på dig Albert. Nej det kan sko inte. Jag kan sko om en liten moment. Maul då. Maul mig mamma, maul mig. Maula sutt. Maula mig mamma. Maula sutt med habba sutt. Nej. Du kickar Adem efter den där jävla rundan. Åh, jävla Svarte Peter har två musmattor. King. Okej, han erkänner brott. Ja, då ska jag ha. Jag skickar en faktura till honom imorgon. Svarte Peter, då kan du bara mejla oss så ska du få betala mer pengar. Det gjorde han bort sig, du. Vad ska han ha kunnat göra? Jag såg inte, ja. Det var... Åh, din dumme jävel. Skicka upp honom ovanför tunneln. Hej då. Fuck, vad... Nej, men det jävlar vad jag ska köra på två däck då. Det är super sist. Men ja, det kan man nog inte säga. Han ligger sist och super. För det är jul. Alltså helvete vilka jag får fula lite på dig Timon. Studsiga ja. Ögon. Du kan suga mig i stjärten. Så som vi gjorde när vi var små. Ursäkta. Han var mycket starkare än mig. Vad skulle jag göra? Det är bara att sätta läpparna mot ringen. Koppla på. Koppla på, koppla på. Oh, bla, wow. Man får verkligen vara finlirig när man ska landa med det här topp-heavy skitet. Mm-hmm. Det man, många tror ju när man ska koppla på rumphål mot läppar att det är näsan mot strecket man ser, man ser. Men det är bättre att vända 90 grader. Okej. Okay. Mm. Vad du vet. Oh. Ja, de har varit ihop, de har varit ihop skitlänge ju. Ja, de har lappat i varje by i hela Skåne. Då blir det bättre läppkontakt. Lappat överallt, fan. Lappat i Löderup. Har du lappat i Löderup? Nej, jag har sett. Nu får det vara knock, Adam. Han lappade hans. Nej, nu kommer Viken också. Vänta, Viken. Det är inte Viken, det är jag. Ja men fiske då, vad fan? Lugna dig Danny! Här skulle jag komma om dansken så kommer du och busar. Ja men vad fan, du stod ju helt stilla alltså. Ja men jag hade ju ramlat och dansken blev ju skickad. Men nu leder han igen till och bra han jobbat. Det var riktigt ofett att köra här uppe. Ska du om eller? Leda inte och tryck i sidan för då kommer vi ingen vart någon är oss. Nu jävlar folk på trilla. Oh det här blir bra, det blir bra. Det blir bra. Nej, det blir inte alls bra. Det här blir bra. Nu är det bra. Den har ett jävla grepp den här bilen alltså. Ja. Och jävlar vad en tuta. Ja men Gert, den ordern minns jag faktiskt. För att när jag väl hade lagt den på hos posten så tänkte jag så bara, vänta nu här. Var det rätt på den beställningen? Ja men vad fan. Och sen så tänkte jag, aja, han lär höra av sig om det skulle vara så. Han fick ju en dyrare vara, det är klart han var nöjd. Ibland blir det fel och sånt i livet. Det gör vi var människor. Vi alla är människor va? Medmänniskor. Inte där. Inga jävla AI och sådana robotics implants. Simplants? Jag läste en bok på engelska. Robotics och simplants. Simplants. Man kan ta olika vägar ser det ut som. För det finns checkpoints på andra sidan floden också man kan ta. Erectus. Erectus momentus. Theo, du är väl sån homo erectus man ser och man ser. Ja. Fy fan vad hans erektar. Är det Theo då som leder så bekvämt? Bekvämt vet du fan, jag får jobba för det kan jag säga. Oh, ja, du hade... Ja, men du sitter i första person, det är möjligheter ju. Det är möjligheter att... Åh, den svängen var stiv. Det är möjligheter att spela första person med diskbilarna. Jo. Tog man hjälp av Adam för att svänga där, det var kanon det ju. Dansk jävel! Ställer mig snart och skriker över sundet här, Adam. Inte du lugnar ner dig. Adam! Sitta i första personen. Ejo!
Field of View 30, alltså helvete. Så jävla pitter karaktären är. Skedögd heter det väl? Skedögd. Det är för att man är helt så konkav, alltså att ögonen... Nej, det är för att man tittar på skeden när man blir matad, så blir man skedögd ju. Just det. Så säg det till era barn när de är små. Titta inte på maten! Ni blir skedögda. Ögonen blir rent trekant. Stäng ett öga först. Ja, de har haft skedögd. Får en unge säga om ni blir ett. Sitter där med Nias i lilla dotter. Ja, men Danny sa ju det till era unga, eller Tim sa det. Fan, lyssna lite. Ditt jävla... Ja, men era unga kan vara varsitt barn, Theo. Ja, åh jävlar. Vi ska hit, Pågar, då styr vi. Vi kan ju skaffa barn tillsammans allihopa. Ska vi adoptera ihop? Vi kan bo i ett kollektiv där vi delar på allt. Det kan vi ha. Åh, Tim! Och så kan vi klimatkompensera. Var ska du, Theo? Jag vet inte. Spotta solrosfrö ur bunden och ur bilen. Plantera ett träd i veckan. Ett träd i veckan, det vill jag göra. Jag ska plantera min säd för dig. Oh, vem var den rösten? Roligt att de har gjort lite alternativa vägar som går parallellt. I like. Ja. Very good job, you making the race. This was a really nice race career here. You can drive past me, Alpha Storm. You don't need to go in my assholes. In my muchentuchen. Men jag skulle ha en liten höger gira. Jag vågar inte. Nej, det tycker jag är bra. Jag är rädd. Ändå upp i rövhullshullet. Vem är det som gör suga på mig? Ah! Jaha, du kör in i stolpar på min skärm. Ja, det var på din skärm. Men jag har fiber här. Oj, där kom det istället. Fan, du... Va? Fan, min går lite snabbare än din. Jag drar pluggen på min kaffe. Albert sitter nära den jävla svart hår. Jag kommer snart. Jag ska bara komma igång här. Fel växel. Jävlar du. Manuellar nej, eller kör ni auto? Ja, givetvis. Åh, oh, jävlar. Givetvis auto, vad fan hände där, kaffe? Han växlar ner. Ja, låt tvåan. Varva. He put in the two. Oh, det är snart målgång för i fan. I put it in the two. He put it in the two, baby. How about you? Oh, fan, det är målet. Men jag har kvar. Oh. En kvar ju bara. Oh nej, nu kommer Mary och Albert. Det är ju de fyra bästa här framme ju. Oh, vilken jävla målgång it's gonna be. Inte för mig! Kuk! Inte nu! Jävla Albert, helvete vad du klättrar. Fuck! Nej, det är för långt i målet, du kommer aldrig klara detta! Kör Adam, kör Adam! Vi ska upp i toppen, idiot jävel! Han är idiot! Vad fan var det läget till? Nej, jag missar målet! Albert vinner! Missar koffer målet? Jag till tröjan ändå. Eller? Nej du! Jag är för rutinär för sån trams. Jag blev utputtad precis innan målet. Ja, det var det laggade där i studiet. Ja, fy fan. Koffe var bredvid mig, sen var han bakom mig, sen var han bredvid mig, sen var han bakom mig. Ja, sen var han bakom mig, sen var han framför mig. Sen var han inuti mig och sen så skrattade vi och så grät vi. Linding! Ja. Oh. Fan vad jag fuckade upp det där. Jag skulle försöka stoppa Albert. Det gick ju inte bra. Och sen om man ska lyckas vända upp den här bilen från liggande till stående, det är ju en process. Ja, det tar tid. Så börjar man åt fel håll först också. Kolla, sätter man betten. Nej, men var det Albert? Albert. Ja, det var det. Vidrigt, jag trodde att jag och Koffe skulle göra upp om det. Ja. Vad är det? Men det var så långt till målet, det var så långt mellan de sista. Nu ska vi se, nu ska vi skicka in... Oh jävlar, det är rätt många som har kommit in och späckat. Det här racet var ju skitbra. Jag tror det var mysigt. Har du gjort en massa research här på YouTube-videor och sånt, eller? Nej, jag bara kollade lite på vilka som var monthly, best och daily och weekly och allt vad det heter. Ja. Oh. Nu är vi 22 inne av 30. Det är ju strålande alltså. Mega face to face. Oj. Åh nej.
Confirm. Jag tror aldrig jag har vunnit ett face to face. Och Danny lider inte av fantasi nu, men face to face. Han bara försvinner. Ja, han försvann ut ur bild. Två rappa drag under OS-ben. Nej, då får man spågor i. Det går inte där. 24 inne nu av 30. Vill jag invites. Så var med Arja Crew, mina vänner. Har igång spelet. Jag har skickat till det som går att skicka till. Alltså. Vi avvaktar så länge vi kan innan vi drar igång här. Sen när vi är uppe på 30 spelare så är det ju bara gasa. Då är det inte mer plats. Nej. Då är det liksom sånt i livet som man säger. Gott slut. Gott slut. Blir det fullt för mig helt enkelt njuta av en stream? Finns det race som har mer än 30 plats för 30 spelare? 30 är max. Det är det? Ja. Det kan man ju förstå. Det har varit jävla buggigt annars, du. Alltså nu är det ju... Det spelar ju ingen roll vilken vi tar, för det kommer ju face to face med skiftet, tror jag. Precis. Och det känns som att så länge vi stänger av custom vehicles i de stora racen sen så får vi bara acceptera att alla tar olika. Det är face to face, mannen. Ja, sorry då, förlåt. Så det är, jag tror skulle det bli så som ni... Ja, men jag är när man spelar GTA via Netflix. Japp, det går bra. Via Netflix? Japp. Eller på sin huskvarna grejsklippar. Tänk på att öppna portarna bara på din router först. Först. Mega face-to-face! Jag kände spontant att jag... Det kommer att krypa i kroppen upp en. Jävla många röda bilar. Ja, men Porsche ska vara röd. Röd eller gul ska han vara. Det var silver. Var tog alla vägen? Jaha. Vi blev transporterade. Spännande att se vad detta är för face-to-face race. Helvete vad mycket folk här. Åh oh, nej. Face. Ha det, Tim. Hej. Amen, så taskig jävel. Så. Jävlar, nu blir vi transporterade igen. Jävlar, den kickfilmen rätt ut. Det är ju för fan Stapelbensparken. Nej, det är sant. Det är inte det är betong. Jävlar, vi gick fort då. Jävlar, helikopter. Oh my god. Var det någon som var beredd på det där? Nej. Man hade en jävla fart. Jävla The Freeze inne nu. Vem? Rasse. Han har varit inne förra race också, men du var så långt bak så du såg nog aldrig honom. Ska man bromsa här eller? Det är ditt gamla helvete! What the hell? Vad i helvete? Han är ju Deadpool också, den jävla gamla skojaren. Jo. Hallå. Ej. Ej. Åh nej, jag kommer ju aldrig klara detta. Nej! Vad gör du, jätte puta? Och så att Jutsen sätter sån jävla fart på en i början, det är som att man ska skicka väck alla som är på väg att byta bil ju. Ge patta de puta! Fan vad har jag hållit i denna jävla halv? Rompa jävel! Jag tror på det här, upp här tror jag på, för att komma liksom framåt. Och sen så upp här, något sånt. Där ja, så ja. Och sen så mellan här. Och sen så, fuck you Danny! Jag bara såg att det var... Du hörde att det gick bra för mig också. Du jävla ska de här idioterna åka. Du Frans. Okej. Okay. Han skickas man rätt ur vattnet när han byter bil. Han är rädd som en hare. Ja, det här kommer jag aldrig gå, boys. Jag hamnar på tvaran. Åh! Jävlar, kom de med... inte rampbilen här nu! Inte rampbilen redan? Nej, inte redan. Nej. Precis när man kommer in och ska byta bil. Varför var det då visat? Kepassa! And I'm going to change my car now, boys. Going up here and then I'm going down here. En liten kickflip 1080. A little kickflip Mac twist.
Var vi 26 inne på servern eller? Ja, jag tror det. Japp, yep, jag ligger på 26:e plats. Det är så det märks. Japp, tack så mycket. Tur att ni är ute och räddar liv. Ja. Do respect your job. Nej, vilken jävla fan! Det blir skicka fem stycken. Blir det bara två race ikväll? Fråga Stenis. Klart att du är där framme och har den nu, Albert. Yes! Åh, vad skönt. Vad skönt det var fel på den lampbilen. Ah, det är 22:a plats nu. Herregud. 24. Nu är jag på angulansen. Nu kommer rampbilen. Angulans. Nu kommer angulansen. Bam. Oh, Black Betty. Angulans. Oh, jävlar. Jag måste gå ganska smärtfritt och köra en rampbil här genom detta skitet ju. Ja, det vet jag inte. Ja, det var lite tidigt den kom. Det är brukar du säga till mig också. En fan är det som kör någon jävla trupp? Aj då! What the hell? Eller är det den som är i fjärde bilen då? Okay. Ja. Efter rampen tyckte är den. Tyckte den så annorlunda lastan. Ut. Hallå Albert, det är bra. Upps! SK, jag inte kommer. Hjullastan. Grannmaskin och hjullastan. Oh, ja. Ja, det är jag hälften av spelarna på servern måste gå i mål. Kan man inte flyga ut? Ja, det är så. Sen började nedräkning. Jag kommer inte... Alltså... Jag kommer inte gå med. Kolla min ambulans. Åh, Black Betty. Jag fick en sån truck på taket. Ambulans. Det är en T-truck. Black Betty hade ambulans. Oh my god, jag klarade boys. Guess att nu ska jag skicka Alfa. Ja, jag är så mål. Hur går det? Helvete. Var det gått i mål överhuvudtaget på hela banan? Nej, men... Ja, man fick lämna in ambulansen i alla fall. Det är nu bara bred och väg till mig. Hallå bitch. Fuck you bitch. Hallå bitch. Men Peppa ligger här bara som jävla tjockis. Vad är skillnaden? Hallå. Jag vill ha ramp. Kan jag få rampbil varje gång? Det är ändå jag som håller streamen. Kom igen. Jag kan skriva konsolen. Åh oh, jävlar. Jag åkte Adam Dance What på den, det hoppas jag. Vad hände där? Ja, han Siri Albert också ju. Nam. Tackar vi för service. Åh, oh, det var lite läskigt nära det. Nej. Nå, vafan. Oh, herregud vad jag har fastnat här. Ja, Strixvagn. Jag kommer nu, Danny. Albert har Strixvagn bakom oss, så vi får bara röra på oss. Ja, släpp förbi honom. Tänk om man kunde skjuta med den. Fy fan vad drygt. Peppa 1823, det är då han tror att MFF grundades. Det var inte det Bosse Larsson föddes. Oh! Håll inte på med Bosse Larsson. Han är faktiskt legend. Vår chef hade en Bosse Larsson jultröja på sig där på jobbet. Åh, tusen. Tjena Jocke! Du vet att han ska du tillbaka? Oj, där gjorde du. Nej. Du vet att han hatade kommersialism, va? Så det var inte alls bra att ha en sån jultröja på sig. Men kan du Albert, vad händer här? Han bara annihilitar folk. Nu tar jag rygg på denna position. Åh, alltså. Stackars Squidward. Han kör fortfarande angulansen. Och jag var det flyger bilar där borta. Flygvard innan. Nej. Ja, men för fan har haft en sån här Ford ändå. Den bilen du Albert, det är ju Niklas drömbil ju. Ha en sån bil och bara en jävla tomt. Jag puttar på Squidward här, jag tyckte synd om honom. En jävla tomt. Nej. Ja, si, respando de por favor. Åh, vad det blev svart nu, boys. Fy fan, ja, alla jävla pansarvagnar. Åh, nej, de ska jag köra mot nu. Släpp förbi mig, boys. Jag lyssnar på hon, fröken Klumpesnusk. Åh, nej. Ja.
Nej, jag går inte. We go again, we go again. Ja, det går inte. Nej, jävlar, jag är nog pilot. Nu ska den jävla åka iväg. Åh, det gick inte heller. Nej, nej, tackar. Åh, det gick. Åh, det gick. Japp. Hej då då. Alltså, vilken jävla kavastoppning jag är. Nej, Blas. Släpp på mig, mig! Var är jag ens? Vilken bil är jag? Jag ligger på 24 plats. Det går inte så bra. Vad fan skickar det så ut? Alla ska framåt också. Helvete, vilket kaos. Duga, Olle! Frasse backar ju. Dra i krukan nu, Frasse. Vänd bilen för helvete. Ibland fastnar man. Hej, Jocke Per. Hallå, ja. Bra med er. What the fuck? Vilket håll ska jag uppe? Oh. Nej, nej, nej. Kul. Albert har kommit. Du leder igen, Albert. Ja. Men vad fan var det jag träffade? Du är fan bra på data. Tack. Är det där? Ja, man flyger här i mitten av någonting. Ja. Är det någon Invisible wall. Nej, jävla. Det var en klassisk axeltackling. Det var ingen wall, det är du. Deadpool, kom med och vägen här. Ja, när man har... När man har stridsvagnen så är det bara att köra. Du, Viken, din jävla Kuruma. Du kan väl ändå sticka härifrån, va? Nu blev jag träffad någonting. Jag är 3 kilometer upp i luften. Vad i helvete? Vad fan, jag tappar mitt bakdäck. Är du en rampbil igen? Ja. Jag springde så. Vad är Danny? Tyst. Han har det, han har fått PTSD. Jag förstår han. Vad fan vill du, Thor? Hej hej. Hans mikrofon förstördes nog i en smäll. Jag ska bara få be här, boys. Nej, det gick inte. Jag ångrar mig. Tack för luftet, Albert. Åh nej. Kom igen, stickan. Fin jävla ombyggd limo detta, du. Fan, halvvägs tillbaka till där jag startade. Hallå, Dizzy. Bra med sig. Amen. Fan. Nu ska vi ha roligt. Är du stridsvagn nu? Ja. Yeah. Jag ska smälla alla. Inte mig. Jo. Jag har inte gjort något. Alla. Okej, du kan få köra förbi. Ja, tack för att du lät mig. Åh nej. Åh, det är så... När man närmar sig målet och så bara kommer den stridsvagn runt sista kurvan. Den är styv. Åh nej, du är taskig. Det är du. Släpp mig nu. Åh nej. Det var du som stannade mig. Det var du. Jo, tackar. Nu kommer han igen. Åh nej! Oh no. Sikta. Oh no. Jag är lite på sniskan här nu. Jag ska bara... Jag tror det kan gå detta. Jag tror att alla... Ops, nej! Jag tog det för tidigt! Gugga mulla. För jag tror de här spanar inte in innan de kommer fram till mig. Danny... Och svart skärm! Dannys... Spana om då! Oh my god! Vad fort det går med Kuruman! Helvete vad det var fart i den! Karin Kuruma! Skit så, Dannys skit då! Nej, han är inne fortfarande. Nej, han har kanske telefonen.
Ja, han kanske pratar om mobilfjällefjärn. Oj, oh, jävlar, vad är detta? No! Detta går. Det gick. Hej, Albert. Vad är Albert nu för något bus? Han, jag vill skicka ut han. Han har raket. Han har rocketbil. Nu han har vi honom. Smällan, smällan. Funkar nu? Var det Discord som fuckade med dig? Ja, det att, ja det har, den har funkat hela tiden. Men det, där stod att det var jättelångsam uppkoppling på Discord för, på hela servern här. Jaha, ja, vi andra hörde varandra. Jag har hört det också. Helvete vad det tog lång tid att spana om här. Oh, fucking kuk! I'm gonna fucking send this bitch. Åh, oh, nu har du raketbil. Det här är perfekt. Aj, så jag är så löjligt sist alltså. Ej. Jag är upp och ner, jag vet inte ens vad jag har asen. Jag är upp och ner fram och tillbaka så du kan jag se. Jag är vådig aselud. Eskortera mig Frasse här. Och så kommer det en rampbil under Frans. Mr. Frans. Hamsa knock för helvete! Hur många checkpoints har du kvar, Albert? 25 av 37. Det är absolut lättast, Pontus. Den är, jag tror den är här i beskrivningen till och med. Där har vi koll. Jag fick exakt rätt känsla inför detta racet att det skulle börja krypa i kroppen på en. Kryper det nu? Ja, alltså jag kommer ingenstans med den här jävla T-formen. Alltså. Jag har varit så nära mål 3-4 gånger alltså. Oh, man ser till och med på ikonen på minimappen att det inte är bra grejer på gång. När det kommer en rampbil. Nej, ja, det får vi fitta. Nej, Dizzy. Under mig, under mig. Nu jävlar är Lindqvist på väg i mål. Det är Dizzy under mig. Och nu, jag är faktiskt på mitt i mittfältet här nu alltså. Nej, jag tryckte inte på den knappen. Och jag har rampbil. Nej, men för fan! Hej då, Joel Pedersen. Nej, det är någonting i den jävla svängen då. Nej. Ej, vilket klumpesnus kan vara nu. Du upp mig där. Det var jag som var Mr. Rampish. Fy fan. Ja, men alltså, för fan. Så jävla dålig bil. Wow. Jag är på gång nu, jag känner mig väldigt... Det är så mycket rampbilar. Jävlar. Du ska få ut här, Koffe. Nej, jag flöt bara för att hoppa i luften. Jag skickade Åke på Tim, så han flög åt helvete. Vad fan var det? Kan man få komma iväg? Flöt åt fan, det som jag ser. Crazy Spikes. This is not breakfast, my man. Ey. Ta stopp. Hallå Mary, bra med sig. Mary Buchani. Det är livsfarligt att använda raketen i rampen. Jag ska flyga till målet nu. Ska bara vända. Ska du med till frugan? Ska du med till Frida? Woo! Så ja, då har man tankevagn. Ewe. Hur kör det över dig? Nej. Oh, du Adam, du är fan en liten kräkballe, det ska du veta. Alla har så jävla stora fordon nu så jag kan inte spränga en jävel med pansarvagnen. Ta Peppar istället. Kör ihjäl Peppar, är du snäll. Jag kan li... Jag ska hjälpa dig, Tor. Ja, li, fortäll. Det var jättesnällt, Albert, tyckte faktiskt jag. Fan vad sjukt att det är 530 som är inne och kollar på GTA-kaos. Det gillar man ju. Ah, för helvete. Ah. Vill du spela GTA? För fan, vilket proffs. Ambulansen är. Det gick sådär. Kör man sån ful jävla pick-up igen. Oh, fy fan, jag hoppade från halvvägs och flög bort och landade ovanför målet och kunde ta checkpointen. Nej. Den här limobilen med sex hjulen, den låter som den säger mormor när man tutar. Ja, men vad fan är det?
ur vägen, ambulans. Jag visste det att osynligt vindkraftverk någonstans på den här. Ja, jag tror det. Jag tror det. Ew. Vad sa du, viltstängsel? Japp, yep, sånt elstängsel. Då blir man där. Vattna med tungan igen. Ja, ska jag bara förbi här? Nej, ska jag bara. Jag kör runt. Jag är den första som kör runt då. Jag är inte den som det är den. Det gör du nämligen inte. Hallå, ja. Jag ligger inte sist längre! Yay! Vilket jävla kaos det är. Du, Squidwarder! Skojar jag inte. Jävlar vad det är kaos. Aj, yeah. Det är någon som kör runt med sin... Ja, men så kommer ett vindkraftverk. Tank, ja, det var en med sån bil. Och vindkraftverk. Privata bil. Vem var det? Ja, för det var en som lyfte mig precis. Så. Har vi börjat viewbota? Åh, oh, nej. Åh, oh, den dansk alltså. Det är 526 riktiga människor. Men vi bör kanske få börja likebota. Men bara säger. Folk hittar inte din jävla knö. Ja, men det är tredje gången. Ja, men du ska ha det. Du ska ha det. Kommer begå om. Nej, för helvete. Leder inte du fortfarande, Albert? Nej. Crazy Spikes. Vad ligger du på för plats? Tre. Ah, where. Stackars dig. Heter Albert. Han är en kille som har högst lön av, i arbetslaget, men det är den som bara jag fick inte 5% i det år. Där flår jag åt helvete. Det måste ha varit vindkraftverk. Nej, men där är något bus. Ja. Jag visste inte om man alltså, jag tror att det är ett vindkraftverk. Någon. Är där det? Är. Behöver ni vart får ni komma upp här? Det är ingen annan som har sett det. Eller det är det någon som har claimat vindkraftverk? Jag tror. Jag tror det är ett osynligt vindkraftverk. Fan vad det står stilla här. Flytta på er. Se till att prenumerera också. Vi måste nå 100 000 innan nyår, annars så kan det gå jävligt illa. Ja, hur många race skulle vi köra idag? 15. Ja, vi får väl se. Wow. Danny, om du bara tar tack. Var det du med bullebulansen? Ja, ambulansen. Ja. Upps, där ska jag vänta, ska jag bara landa, så kommer jag igen. Ja, är nu för horribelt då. Ja, men det är inte sant. Jo. Där måste vara något jävla osynligt vindkraftverk. Oh, ja, där är nog något där, ja. Ja, alltså, vad skulle ni tro att det är? Kanske, alltså, kan det vara ett vindkraftverk? Jag tror det bara är en pixel. Ja, herregud. Är det någon som har claimat shapeshifter? Annars så... Jag blir dubblad här, alltså. En i röven, en i munnen. Jag kan kolla okay. Vitas i alla fall. Då är jag i alla fall osynligt vindkraftverk. Så jag kan få komma iväg nu. Tackar, tackar. Komma iväg. Komma i mig. Ja, det här är så jävla tröttsamt att köra med de här jävla ambulanserna. Det är bättre med... Man hade velat ha de här som har två vägar att välja på så att det liksom tunnar ut fältet lite grann. Nej, jävlar vad högt upp jag flög. Var det någon slags... Var det ett osynligt vindkraftverk? Ja, nu var det jag som var ambulans. Kugol och bara hej. Nej! Ew, nu smäller jag här snart. Jag ska komma nästa jävla tank. Det räcker du klappa henne på huvudet, Koffe, så vet du. Ew, nu smäller jag här snart. Jävla äckel. Ja, nu ligger man 12. Vad är så jävla långsamt? Nu vi får fokusera. Mjällar jag här snart. Ja, nu smäll jag. Ja, nu smäll jag rätt i tråd. Jag flög till himmelen. Jag smäller och snart i truten på dig. Ciao. Oj, här var det trångt. Kom igen, Danny, nu kör vi i måla. Vad fan, vi måste glida på sidan här och så vidare. Men fan, har en röd tank? Den var snygg. Det var en pfft, sticka. Nej,
Eller vänta, vänta. Viss. No. Please do not. Piss. Ska du vända med den bilen? Jag kör om igen. Vi ses. Ariel kör om igen. Ursäkta. Ewe! Aj! Ja, sliksvagn igen. Nudan. Men de här stora, de här jävla pansarlastbilarna är ju fruktansvärda. Jag har aldrig mött något tyngre. Då kan man inte vända mig heller. Hamnar du baklänges eller bara backa i mål. Jag har aldrig haft den. Det känns som att man försöker lyfta en kroppspositiv influencer. Det går inte. Allvarligt! Det går inte bara, trots att de är så jävla hälsosamma. Ja, tack. Ja, tack så hjärtligt. Lyfta hennes content i andra sociala kanaler. Det rösten känner jag ju. Jag har ett avtal med Dreamhack som jag ska... Akta dig. Jag sitter fast på Åke. Bliss, bliss, potatisgris. Det har börjat... Ja, han är ju kör i alla fall. Det har börjat gå åt skogen för mig. Alltså man kan kanske bli billig kanske. Ammunition kanske. Bungen kanske. Eltan kanske. Bungen? Var är bungen? Respawn timer sen tycker jag inte är okej. Okay. Bungen. Anker Q-food. Nej. Jag är här. Ankan Q-food. Ah, det här är katastrof. Jag är inte som jag gör Saber. Jag är nere på 23 plats nu igen. Jag var uppe där på 12 och nosade på en topp 10. Ah, jag blir rent flyendes alltså. Rent flyendes. Jag kommer snart få rage moments, grabbar. Snart blir det ett... Oops. Nej! Den kommer jag landa i vattnet. Det och peppar så in i helvete. Fnissar fortfarande åt Kofes. Det kommer sprängas. Ja, jävlar alltså. Det här är fordon. Det var så här. Det var så Niklas att det var tre sista timmarna upp till Umeå förra året. E4:an sista 15 milen. Oh jävlar, jag tappade däcket av bög nu. Det var otrevligt. Nu får ni gärna gå i mål, hälften av er, för jag är nöjd. Jag känner mig nöjd. Vilka punktering på bakhjulet också. På stridsvagnen? Nej, på den Rakeda-bilen. Ja. 26 av 37 har jag i checkpoints. Men det var ju någon som kommenterade sist att man kunde avsluta det tidigare och man gick in på Escape och sen online. Nej, jag tror det var via telefonen. Tror jag. Ja, men det känner jag igen att man ska hjälpa. Men vi är ju snart, vi börjar ju närma oss mål nu. Ja, ja. Fan, 30. Jag med. Snart så här, Albert. Kommer Albert med den briljanta idén? Ja, låt mig köra så jag vinner. Så. Gör det snabbare för alla. Ja, men du ligger på 14 plats, det är ju ingen risk. Jag inte får hämta en liten kunder i min ambulans här. Horan Ramis. I USA är det väl för fan kunder? Så är det. Nej, men snälla, fiske jag för fan! Jag håller med, men man säger inte så. Åh, du kan väl ändå suga min kuk i stugan nästa år? What the fuck? Mest brevflabbar. Men kan, frågan är väl fri, Albert? Det är ett fritt land, eller? Det börjar bli lite obehagligt. Han vill bara vara med i streamen. Det är så jävla obvi med fiske. Menar han vill bara synas. Ja, oh, ja. Yes. Han vill bara få kontakt till sina sociala kanaler. Ja. Så han kan posta lite reels. Ja. Stiga gips reels. Puffa lite reels. Fiskar, du får fan fanträff på Fegen som vi var där sist. Så vi satt ju där precis där folk gick in ju. Det är en eller annan high five där över en Guinness. Oj, fisk! Ja. Hallå, Poga. Hallå. Var det gamla praktikant? Nej. Åh, nej.
landa inte på mig, jag är bräcklig. Min del ser ut som Brian Griffin, han har slått ut tänderna. Den här bepansrade är för fan en snutabil också. Jag hade gärna, gärna haft den, Danny. Mm, jag ser den här polisbilen suger. Snutabilen, den har... Ja, men... Ja! Lindqvist är förbi. Och jävla Viken gick i mål där. Som andra förvisso, jag vet inte vem som vann. Crazy. Grezi. You mean a Grezi's bike? I made it, motherfucker. De kommer säkert få en jävla taktik. De har bara hållit varandra i handen. De har teamat upp det så jävla uppenbart. Men de hittade någon liten kant de kunde hoppa över. Aj! Yeah. Grezi's bike. Pa-pa-ra-pa-pa-pa-ra. Ah, you mean a Grezi's bike. Hallå, ja. Tack, Deadpool. Deadpool? Adam Dansk med trea, gratulerar. Aj! Det var ändå lite rolig krydda med dem osynliga ju. Grillkrydda. Så man inte kan tajma dem. Utan det är bara helt och hållet fucking jävla tur om man vinner detta. Oj. Wow. Det är svinsvårt att köra faktiskt. Jag kör med sån racingstol med liksom det är så jävla jobbigt att bli launchad av vindkraftverket för den bara ballar ur. What? Jag åkte ut med rampbil. Hur är det möjligt? Då är du riktigt dålig, Koffe. Jag blev knuffad i sidan. Jag kör med vattenkokare. Varför blev jag knuffad i slidan? Ja, du, det var inte roligt. Nej. Tor, säg något kul istället. Nej, det är slut. Det är inte roligt om du tror. Albert. Jävla Hanna som sa det till mig. Fy fan vilka jävla lågkrisrimmar jag la där borta i Spanien. Alltså. Man känner mig till Hanna som sa det till mig. Det är inte roligt om du tror det, Tim. Look at me now, Hanna, bitch. Bodana. Look at me now, bitch. Att hon la lågkrisrimmar där borta. Hanna lågkrisrimmar. Hon hade en av lågkrisrimmar, du. Häng den ner i midjan. Hey, ett bryst är ett bryst. Bryst. Så äckligt sagt, mannen. En pat är en pat. En nippel är en nippel. Alltså, vad är det? En wurst är en wurst. Den här kommer gå så jävla. Jag tror jag kommer one-shotta den här. Den här kommer jag one-shotta. Oops. Jag trodde hans osynlighet. RP på den. Så har du åtshotat en timme. Det hade varit riktigt fett. Jocke Per, tackar. Och så landar jag den. Och sen kör jag vidare mot mål. Ska vi stå först då? Åh, nej. Anna Lågris. Axel, blir man omkörd av Thor? Hur är det möjligt? Fan, min bil är ju, har ju någon sån mer blå parlamor. Sluta. Vad sa jag? Jag kommer one-shotta den här bilen. Jag sa det. Jag kommer one-shotta. Upps. Kommer det så jävla mycket rampbilar här nu? Kommer jag? Ja, men inte en tid. Jag är Strixvagn. Alla Sabaton-lyssnare bara... Åh, kom nu i byxan. Kolla, det är Strixvagn. Ett lystid i krig för mitt fosterland. Fuck you. Ja, kom han, kuga Olle. Kom hit där, ska jag ge dig en nytt rövahull. Oj! Kom hit där, sa jag. Nej! Nu trillar folk en fyra, femma. Vi måste komma upp till 13 stycken på målen innan det börjar räkna. Jo, Danny skickar en rampbil. Det var kaxigt. Du vet att han har rampbil sen också. Åh, oh, nej! Nummer 6. Landade på Jocke Pers jävla fontanell. Ew. Det är inte Lido fontanell. Björn Ranelids fontanell, vad sa du? Nej. Så Björn Ranelid kan dra åt helvete. Jag bänkar med Björn Ranelid alltså. Hon har massa snösulorna på.
Ja, men Björn Rallé då. Tappar jag en brust. Brustet. Brustet. Han har nu... Ser vi göra lion. Han har nu tagit många på brusten. Rallé. Kör vi Dizzy. Kom igen Dizzy, vi ska i mål. Vi ska i mål Dizzy. Skärp dig nu. Ejo. Dizzy, vi var i samma lag! Dizzy, han sitter och är rent kissig. Han droppar lite droppar i kalsongen. Den där små barndroppar. Vad skulle han? Rätt ner i vattnet. Kom på finish här. Det var på tiden. Ejo. Wow! Headshot hela Ja, jävlar. Boom, shakalak, mina vänner. Nu small det. Hållt undan sig det osynliga vindkraftverket. De kallar mig för vindkraftverket. Jan Geos nya trilogi. Osynliga vindkraftverket. Av Kepler. Vindkraftverk vid vattnet av Camilla Läckberg. Camillas läckra berg. Du. Vad det han tänkte han Simon? Nej. Nej, det var bra jobbat. Vi vet att tänkte så på kanten. Ja, kanten. Käften Danny. Kvansta. Är du från Kvansta? Jag hade tänkt samma sak om vulkan. Ja, fy fan du. Ja, skit i det du. Statistikmannen. Ja. Nya statistikmannen. Jag saknar teknologimannen. Du kan få träffa honom i sommar. Teknologimannen, det sorgliga med hela situationen är att teknologimannen hade rätt. Det behövdes räddas teknologi för det började regna. Ja. Och ni sitter bara lyfte in dig. Sitter så här. Han är teknologimannen. Han gick och så la sig bakom bastun. Jag fick ingen hjälp. Jag blev trött. Med ansiktet ner. Jag blev trött. Jag fick ingen hjälp. Du har väl video. Du har väl videoklipp på när ni lyfte in mig. Med röven full av bajs. Ja, det hade jag. Jag var getmannen. Jag var full med bajs. Det roliga var att allting var så normalt. Sen bara ser man Tim ligga på marken med huvudet ner. Jag var ja, men jag gjorde det med flit. Det var för content, ärligt talat. Ja, men det var roligt. Alltså, det är mer det jag menar. Det var bra, Kåen. Så nu har Teo har blivit fullast en gång och skulle slås över en kvadrat eller en triangel eller vad det var. En cirkel. Ja, sen var det Danny som satt nära Teo för länge och drack öl. Nu var det jag. Koffe har hotat folk i postkläder. Lägga dubbelvikt med en luftmadrass i munnen. Just det. Va? Nästa gång måste väl under Habba bli full. Jag hotar att dra nacksving på Björn. Habba blev bara full under sommarkampen. Sen nykter han till. Ja. Sen tror han att vi ska sätta knivar i tält och pissa i hela stugan och sätta eld på det flyktingrummet med de våningssängarna. Fan vad styvt race det var alltså. 30 minuter. Ota Björn med nacksving. Det är så kul. Han har vi redan sagt Tor. Men han kommer ju. Björn har gått av på mitten. Det tror jag också faktiskt. Han stukar ju foten om man går på platt asfalt, den killen. Går han på kullersten så har han ju frakturer i båda sina ben. Viker en sån hoodie som väger riktigt mycket. Aj så fan! Nytvättad hoodie. Åh, mina handleder. Vad hände jag? Lilla fingret och led. Jag skulle skaka tjocktröjan innan jag vägde. Aj! Har ni inte sett Hacksaw Ridge? Jo. Där säger han, you keep this man away from strong winds. Vad menas det med? Förklara dig. Jag kan stryka min to-do-list. Vill ni veta vad som är på min to-do-list? GTA. Stryker jag. Ja. Det var en video jag gjorde. GTA Short. Två stycken. Jag kan stryka två och skriva ett. Sen har jag Predator.
short som jag ska göra om skärmen. Ska jag göra imorgon. Och jag sitter jag i fucking loading screen? Ja, det gör vi alla. Okej, vad bra. Men det är jävligt coolt att sitta så här högt upp och bara se. Det ser ut som bara ljus som kör ju. Det är som man sitter i en drönare ju. Det var fågeln. Specifikt fågeln. Aurea, Ja, men det är inte så mödbilar ändå som står även om det är en storstad, man. Men det löser vi sig snart. Ja. Jag kan prova bara köra en tabba ner och in igen. Ibland brukar det väl hjälpa. Annars då? Jo. Ja. Jo, bara hon själv. Ja, jo. Absolut. Hjälp mig. Hjälp. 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 Ja. Ja, ja. Och med dig. Det är bra med er. Äkta lycka. Ja, ja. Vad ska man göra? Kontroll allt. Är allt i fyra? Är det allt i fyra? Eller? Mm. Men det funkar inte. Jag har provat två gånger alltså. Och sen no. Ja, ja. Någon som är uttappad. Uttappad, är det så? Tabba in i spelet. Är det så att det blir längre låt än om någon tabbar ur? Det är någon som är tvunget ska in och kolla Auction House. Nej, jag är inte uttappad alltså. Jag ska bara kolla en sak. Fan, jag får bara kolla den här YouTube-videon. Till mitt... Ja. Ja, vill ni prata mer om Sabaton eller? Ja! Jag börjar då. Nej. Det är bra, tycker jag. Tycker du det? Redigt coola Vad tycker du om Volbit? Har du sett att han har sån bröst... Sån jävla chest piece med sån dorkblöd på? Varför har han inga byxor på sig? Varför tallar de på folk? Uppträder din neck? Nej, men det är en kamouflagebyxa, tar jag. Ja, mest troligt. Och väldigt, väldigt grova kängor. Vi syns i chatten. Nej, hej, vad ska man göra då? Ska vi starta om playlisten, eller? Jag vet inte. Eller vad är folk... Ni som är proffs på GTA, vad säger ni? Här kan vi inte sitta. Dra serverhosten restarten så drar jag restarten. Be folk tabba in. Det är så alltså. Eller lämna. Det är bara att låta det ladda. Är ni taggade på GTA 6 då? Hur som är det helst, fy fan. Då kan vi ta det då. Vad har du för... Vad har du för teori? Ska du lämna eller? Vad sa du för någonting? Åke, lämna nu. Adrian Finch undrar om ett klipp där någon säger min lilla baby. Det är från världens bästa hotell. Alltså, lilla Gunilla Birgitta, mwah! Jag visste att du skulle säga lilla Gunilla. Det är ju Gunillas pojkvän. Ja, hon jobbar som Fagoski eller något sånt. Hon jobbar som städare på det hotellet där, världens bästa hotell. Finns på YouTube, tror jag. Ja, det var någon hjälte som laddade upp allt det. Jag visste att du skulle säga lilla Gunilla. Ja, Peter. Heter vi Peter? Heter inte Peter? Peter Eklund. Peter Eklund. Tror jag. Eller Englund. Nu när han får lite klattkaka. Med grädde till. Tack.
Peter Eng. Alltså mörk röst. Oh, tack, tack, tack. Vi kan ta meme, vi tar meme-runda nu. Danny, var är mina tjocka mållan? Var är det från? Oh, det är ju det. Vad heter det nu? Kärleksprogrammet. Kärlek på distans. Kille ja, som sånt. Träffar en filippinska eller sånt. Ja, exakt. Det är ju hans mamma som är, eller styvmamma tror jag det är till och med. Som säger det till dottern. Åh, vår lilla tjocka målla. Älskar, älskar inte. Så heter det. Den här är också väldigt rolig. Om ni vill underhålla på streamen. Lycken. Skicka den på Pixel Memes. Pixel Memes. Jag ska bara kolla på min mobil först. Okay. Om jag vågar, för jag orkar inte ha fler problem med YouTube. Martin skärmar Jennifer med bukett med blommor. Stora last. Gillar du väl? Så in i. Okej, jag måste reagera på den live. Maria Stord. Förtroende och kärlek. Vänta lite, jag ska hitta upp. Maria Stord, Old Oaks. Old Oaks. Är det Old Oaks han gillar? Ja. Yeah. Och fy fan. Väldigt gott. Så inne. Ja, vänta lite så ska ni få se. Okej, här är den. Om du skulle beskriva en riktigt bra relation, vad bygger den på då? Förtroende och kärlek. Snusar, röker du eller dricker du? Ja, öl är det är väl min stora last. Gillar fritidsintressen. Öl är gott. Något så inne. Vilken är din favorit? Öl är gott. Något så inne. Vilken är din favorit? Mariestads Old Oaks. Old Oaks. Den är inte dum. Den ska jag bjuda dig på en gång. Låter bra. Här är en helt knäpp fråga, men den brukar säga ganska mycket. Om du var ett djur, vad hade du varit för djur då? Då hade jag nog varit en katt. Okej. Okay. Bara ligga och mysa och äga världen. De verkar ha ett kanonliv faktiskt. Okej. Okay. En bondkatt eller en... Ja. Ja, härligt. Helt klart. Jag skulle vilja veta lite mer om samma huvudform som jag. Du hinner inte få svar på det. Nej. De där 5 minuterna... Jaha, vi ser han läget till. Ja, vi får väl starta om. Jag ser till att starta om. Samma. Och tack så väldigt mycket för de fina blommorna och för chokladen. Ingen fara. Det går inte att beskriva den här sprudlande glädjen. Har vi gått i första hon förmedlar och hennes busiga leende. Alltså, det går inte att beskriva riktigt faktiskt. Det var bara fantastiskt helt enkelt. Om Albert inte hade fått in den där kronan i flabben efter han slog ut sin tand. Han sett ut så. Så in i. Något så in i. Old Oaks. Mariestad, Old Oaks. Men han är också king, han. Vackrast i Sverige. Sötast i Sverige. Och sen näst snyggast. Ja, han som är full. Näst snyggast. Han blev så jävla packad. Han kan inte sätta sig ner. Nej, det är det roligaste när han ska sätta sig och snubbla sittandes. Skicka länk till dig, Alba, så tittar vi på den nu också. Näst snyggaste Sverige. Vi startar om spelet nu så kommer vi tillbaka snart. Tida, håll på ni. Näst snyggaste Sverige. Tony också. Kolla, ser du gott? Vänta lite, ska vi ta upp den jäveln alltså. Okej, här har vi. Bara den håller sig någorlunda nykter och sånt, så sant det var något problem. Tror jag inte. Tony. Vinita, välkommen. Tack. Frågorna. Tror jag inte. Tony. Vinita, välkommen. Tack. Frågor. Vi gör det. Ja. Varför vill du träffa mig? Sötast i Sverige. Snyggast i Sverige. Roligast. Roligast? Ja. Roligast. Är ni nöjda? Jo. Självklart. Svegen som är huvud. Fräschast i Sverige.
Exakt. Näst snyggast i Sverige. Näst snyggast. TV3.se. TV3.se. Taktiken var inte super på topp, tycker jag inte. Kanske någon snaps för mycket. TV3.se. TV3.se. Roligast. Fy fan vad full han satt och svängde med huvudet. Man bara känner ni oss yr han blev när han svängde så med huvudet. Fy fan. Jävla kul. Åh vad jobbigt att vara så full. Oh my god. Roligast. TV3.se. Man kommer på det mitt i. Knäkänst i Sverige. Näst snyggast i Sverige. TV3.se. Han skulle rimma lite. Han börjar rappa ju. Som mer rappande prästen. Han var ju så. Oj, vilket ljud. Vad hände där? Satt i halsen. Woolias i Sverige. Näst snyggast i Sverige. Nu är jag on the line igen. Mest snyggast. Men jag tror inte vi bara har fler face to face ikväll. Om du har någon i playlisten så skicka den väck. Jag ska bara dubbelkolla. Glöm inte bort de två första, för jag är inte sugen på att köra om dem. Ja, men de är borta. Roligast. De var faktiskt de roligaste. Näst roligaste. Den är du fan näst snyggaste i YouTube-Sverige. Annars fanns det face to face bike versus Big Jubes. Big Jubes? Ja, det heter det. Ja, vad fan är det då? Jag vet inte. Är det bara jag som inte tål stavningen av gamea när man ska stava det med J? Med EA. Nej, jag tål inte det med EA. Du måste skriva det G-E-J-M-A om du ska skriva det så att det blir rätt uttal på svenska. Du kan skriva gamea då. Okej, fan vad nice. Det ska bli gamea. Är det bättre att skriva gibba? Ja. Men gamea, du måste ha E-J-M-A. Och du kan skriva gamea. Och du kan skriva gamea. Så, har vi rätt ut det. Gamma. Gamma. Oh. Gamma media. Spela. Nu bjuder jag in mina vänner som spelar GTA. Och så slår vi på Crew Members. Gott. Oh. Snyggast i Sverige. Något så in i. Så känner man ibland när man har den första ölen på väldigt, väldigt länge. Något så in i. Gillar du öl? Något så in i. Det är också så roligt att uttala det fel. Det heter väl Old Oaks bara? Old Oaks? Yeah. Nej, det heter... Mariestad Old Oaks. Det gör det så jävla svårt. Och så är det något tänderna som vill gå hem. Tror ni Niklas vågar byta det där eluttaget hemma själv eller? Ringde han en expert? Eller han skulle inte byta eluttaget, han skulle bara sätta en platta ju. Just det, han skulle ha sett. Täckskiva. Ja, just det. Hur hade ni gjort? Tapet över. Wing till left. Över hela uttaget? Jajamän. Not so Old Oaks. Jag kan tro att det heter ek. Alltså inte O-X utan O-A-K. Ja. Old Oak. Du vet, det låter mer som en... Lagrat på gamla ekträ. Ekfat, ja precis. Men det låter mer som en whisky. Då. Old Oak. Lafroig. Det är en whisky. Heter det Lafroig? Ja. Eller heter det Lafroig? Lafroig. Frog. Hallå Niklas. Ja, det är inte franskt. Och du är ju totalt jävla impotent där jävla gamla i huvudet. Vi får spela det här, va? Om du vet vad det betyder. Ja, vi får bjuda in mer senare. Det är inte så långt detta. Tog du fler än ett varv eller? Måste vi? Två. Ja. Vi tar två. Okej, let's go.
Med lite goa trans nu. Gud, jul. Vi kommer att bjuda in efter detta racet, så det är bara att sätta er redo. Och Nightbot är julfullan, tror att vi ska ha öppet den 14 december, men det har redan varit. Idiot. Vad trevligt att träffa alla som kom på öppet julhus. Det gick många glöggflaskor då. Ja. Fan vad klistrigt skit det är och diskade hon efter. Fy fan. Måste ett good S. Jag tror jag vinner. Måste bli good S. The Finals har jag inte spelat. Vad var det du sa, Theo, förra gången vi spelade GTA? Du sa någonting. Måste skaffa pengar. Måste hämta mer. Eller något sånt. Jag har ingen aning. Sen sa ni Hassan, enanatata, Abdi. Bigo, put your hands något? Up now. Det är Hassan och Fit Hassan. Ja, Bigo och Fit Hassan. En låt. Jag har inte hört. Oh, ja. Oh, denna bilen var fin. Ferrari. Va? Ferrari. Oj. No contact. Har vi blivit sådana fjantar nu som gör YouTube med sån non contact? Nej. Nej. Bara skoja. Vi är inga sådana tönta. Jannebaski, Jannebaski, Baski, Baski, Laski. Jannebaski. Kolla, Gurra och Meridiano upp och kämpar om första platsen. Tätt följt av Limstift och någon annan. Viken. Limstift. Limstift. Ja, du ska höra det låten att Hjälp försöker säga mitt efternamn. Jesus Christ. Men att hans eget efternamn. Linschips. Nej, det har vi inte. Typ linschips. Ja, han säger typ linschips. Linschips. Ofta du fäger ur där den duellen till. Fäger ur, kom här med dig. Kom hit. Jag fäger ur. Jag vet vad jag hör till. Ferrari. Ferrari-bilar. Det är gott med sådana Ferrari-bilar. Men jag tycker de kan vara lite hårda. Föredrar nu Fruxo i konsistens. Hoppa på hoppet! Hallonbåtar. Ja, du, de är också fina i konsistensen, du. Mm-hmm. Ja, det ska vara pimpinbåtar, annars kan det vara så. Hallonskallarna är fina också. Nej, det är de inte. Alltså en jävla lakrits kan du stoppa upp i rumpahullan på dig själv. Håll med. Lakrits är inte godis, det är äckligt. Titt. Nej, det är jättegott. Nej, det är gott att variera. Nej, det är inte det. Det är sånt psykopatgodis. Det är bara psykopater som äter det. Det är Limstift. Tim Limstift. Vad fan var det? Lins, Tim Linschips, det är jag det. Vem är det? Åke som försöker sig en fuling då? Kommer han inte upp här igen? Måste... Behöver du pengar? Du måste hämta mer. Hämta mer pengar? Kör om bara, Danny. Du är så jävla taskig vid mig. Vä och bredd. Jävlar vad intressant. Det skapar vana detta, du. De bara lagt lite vägar ovanpå befintliga vägar. Ja. Yeah. Mm. Oh, jävlar vad han kom i din nacke. Mälde till. Oh, jävlar. Okej. Kan ni? Kommer till Susi. Ja, vi kommer till Susi. Oops. Måste bli godis. Har ni provat att ha sån ödelust på pepparkakor? Det är så gott, så gott, så gott, så gott till Kalle. Nej! Jag har inte. Har ni provat det här julklappsspelet? Ja. Det är så orättvist, men det blir så fuskigt. Ew. Peppar. Nu har jag köpt den här tvålen på extrapris och den är egentligen värd mycket mer. Vilka grejer köpte du? För det kommer inte upp i 150 kronor, du. Det kan jag säga direkt. Måste bli gudis. Ops, vad man flög.
Jag ligger på 21:e plats. Vad fan är detta? Jag är dålig. Mm. Det där var nyheter för mig. Jag ligger på Sweet 16. Jävlar, Jocke. Jävlar! Ta det lugnt, grabben. Simma lugnt. Åkan är ju bara en ung påg. Ja. Det är ju unga töserna. Det är unga töserna på golfklubben. De går där som några rediga dockor. Det går du på 18 plats nu, Danny? Nej, 16 fortfarande. Köttbullar. Tänk att du har köttbullar i gud. Potatis. Och så lite ris. Kanske lite ris. Han ska ha en biff, han ska ha en biff. Är det så svårt? Ja, det är ju inte det egentligen. Och där kom han. Men det ska alltid vara någon som är lite markvärdig som man inte kan ha det i den maten. Ja, det är ju så, va? Kolla, vad blåa laget har nu. Ja, kolla, Tio. Vad roligt. Det var inte som möjligt. Det är action på den planen. Nej, men det var rätt skönt ibland. Så ja. Vad var det för min or? Jag blev 15 nu. Boom, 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 boom. Det är så duktig ju. Strimlad biff med bandiskott. Det lät. Ja, det lät gott. Så bandiskott. Ja, bandiskott. Ja, det lät sån. Jag vet inte om man vill äta det. Så rätt på framtiden. Den orange lilla plastbunnen, vad fan den är gjord av. Sämsta käklinjen jag sett på den jävla gubben. Du har fått allting på server på ett jävla... Fucking jävla silverfauto. Snäcknuffar 81 månader. Ingen. Det är äldre än de flesta. Flesta. Kan ni inte skicka den här streamen till lite folk ni känner? Ni måste. Jag lovar, ni måste. Vad de gillar då för helvete. Du måste ha över 600 tittare. Du måste ha över 300 likes. Du måste trycka preliminära. Sista streamen för året. Jalla. Kanske att jag kör igång en mysis imorgon. Vi får se. Men det här är ju sista på schemat. Och imorgon i så fall inte Danny med. För han ska vara ledig. Little lady. Du som kör på mig, välkommen till Lindängen. Så ska vi knulla dig. Brukar vara så att vdn får ta en extra dag och styr upp lite admin. Och man är little lady. Little lady. Rummet fullt. Är det fullt? Röven. Yeah. Är det fullt i din röv, Albert? Kan vi ta Centorno, vi som kan välja? Kan vi köra Centorno? Eller vill custom köra Centorno? Nej, du. Vi kommer säkert folk ta custom. Ta inte custom. Nej, inte custom. Centorno. Ett skämt. Jag tror på mackan. Icke custom. Svampish. Imorgon är det inte BFD, imorgon är det ju torsdag. Men jag tänkte jag skulle levla till 25 där. På det spelet. Sån mysis. Men jag måste också göra lite ärende. Jag måste klippa klart lite shorts och jag måste iväg en stund. Teo, du säger pengar de är inne, du måste skaffa mer. Pengar de är inne, du måste skaffa mer. Jag vet inte var det kommer ifrån. Ja, oh, då är det en folk som kör custom ändå. Vad jävla fuskat. Tack så jättemycket, Jorten. Han gav bort 5 medlemskap. Nej, vilken jävla klapp till det. Allmosor till det fattiga. Och så går Lindqvist upp i ledning direkt. Och så var det någon kontakt. Och veteranstarten skete sig. Danny bajsar sig själv på tummen. Hej då! Jag kommer inte släppa den här första platsen nu. Okej, jag gjorde det direkt. Det var en jinx. Det var alltså en jinx ju. Var det jinx? Jag jinxade den. Nej, nästan sist. Klart att Mr. Frasset gjorde custom. Åh, den jävla fuskrottan. Så jävla dryg. Ja, men jag hann inte läsa. Sitter där med sina osmälta ostskivor.
Barbecuesås. Barbacoa. Barbacasås. Det var en riktig jinx det jag sa. Jag skulle inte lämna min första plats. Amen. Men vad fan? Whoa, crazy spikes! Jävlar! Jag ser okej med dig! Ja, för jävlen. Ska de på en i Auselet? Och hem till Falun, din jävla masjävel! Är okej än dig? Ej! Jag tog en broms. Bara taktisk. 25 RP. Tackar, tackar. Nu stickar den! Tog en broms. Ah, ditt jävla krök. Nu? Du luktar rostade rövhål. Eller vanliga rostade. Du är inte så jävla stor i käften när vi möts mot öga kan jag säga dig. Tofor drar in 300. Tack så jättemycket. Åh jävlar. Blir det julklapp till barnet? Kan vi köpa det måndag nu? Kan du, 150 kan du ta. Jag kan ta 150. Tackar. Han gjorde Wanna Tokyo. Han gjorde Wanna Tokyo. If you wanna go, attackuja! Ha! Sig! Vad fan, Albert så här långt ner, vad fan? Nej, jag har läget sist. När var senaste gången gjorde Hassi på någon då? Hassi? Fan är det? Gjorde inte Victor Andersson Hassi på Ulla Bengtsson och bröt fingrarna? Gjorde han kanske. Det är när man sätter fingrarna så här och så bara rätt upp i röven på någon som inte är beredd. Ja. Och så spände Ola Bengtsson skinkorna och så han bröt han ett finger. Det här som Victor bröt. Ja, det han bröt inte röven, okay. Han bröt ett finger för han spände röven så jävla. Victor bröt fingret på Ola. En riktig Hassi. Och så sa man Hassi och så var det någon som bara tju, höger rätt upp i rövahullet. Ja, det är möjligt. Det var ju bara sådana idioter som jag precis nämnde. Jag gjorde aldrig det. Jag gick där och bara sträta. Bara så, gör det på mig. Spände ut Jensen. Bryta fingret på folk. Gör det på mig. Jag tycker inte om det, gör det inte mig. Nej. Vad är det han säger? Han är det klippet så... don't tickle me, eller vad är det han säger? Nej, I won't tickle your feet either. Stå bakom en jävla pelare längre bak till. Så en liten kåt indier. Don't tickle my tits. Om man blir medlem, det är en riktig jävla sekt, det är det, ja. My bitch up. My bitch. Vi har ju... lite stängda textkanaler. Lite förtur på det mesta. Om vi ska göra något speciellt så är det de som får veta först. Peppa köpte en datorstol av oss. En sån vi sitter på just nu. Vi hade en över. Den fick han köpa. Det fick han där billigt dessutom. Det fick han. Sen fick Albert, rulla hem den. Han fick kämpa som en gris för att han skulle vinna en playlist på GTA. För han fick ju en helt ny också. Så att... Nej men annars så är det ju... Vad fan är det mer, Danny? Rabattkoder. Ja, sånt är det. Ja, gott häng ju. Och ska vi spela och spela in och sånt så är det de som är första king. Sen sitter vi där och snackar varje dag när vi sitter och jobbar ju. Så är det sånt också. Det är de som bestöder, det är typ de som är hela vår guild i WoW också. Det är YouTube-medlemmar. Mm. Så allting som är utanför inspelning är ju det gänget. 20:e plats, vad är det här att kämpa om? Ska vi bara begå oss själva här bak? Skulle inte han här borg oss i Jöjna? Han skulle klippa julkalendern. Djur? Yep. Kan jag inte ta lång tid för jag har sett ett av de avsnitten. Jag måste bikta mig, jag har faktiskt inte sett något än. Jag tar allting på julafton. Jag har sett två avsnitt sen 13 år. Så jävla ärlig. Jag vet inte varför den har inte poppat upp överhuvudtaget i mitt flöde på YouTube heller. Nej, då har du det. Jag vet inte när han badade i sådana jävla räksjöar ju. Ja. Mm. Det var inte så. Ja, det var faktiskt roligt. Eller besökt försvunna ställen. Sitter han där framför brasan med Henke ju.
Vi får ge en feedback. Men det var jävla bra de som ringer in och sjunger svina sådana fina julsånger. Fina låtar. Vi grabbar. Det är Kiki Danielsson som går vild där i 2 sekunder varje dag. Så det till Habba när vi var ute och drack öl. Du får göra short av varje sån julhälsning. Habbas manskör. Badelsbrudar. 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 Badelsbrudar eller badelsbrudar. Ja, jag undrar också det. Ja, det är tolkningsfrågorna. Halleluja. Badelsbrudar. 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 Nu händer allting samtidigt här. Julklappar åt barnen från Douglas. Tack så mycket. Erik Bengtsson, han har varit medlem i 71 månader. Ja, oh, tack, tack, tack. Fina ni är. Sjunger solo. Jag bad han klippa bort den. Det hoppas jag verkligen inte att han har med. Mr. Olof, släpp förbi mig, please. Det. Snälla, snälla. Då sjöng jag mitt finaste, ja. Dansar du ditt snyggaste också? Sjung ditt flit. Det är en så konstig sak att säga. Som att man brukar sjunga fult med flit. Mm. Jag sjung ditt finaste på den här streamen många gånger. Men folk säger sen bara, vem är kom igen, sjung ditt finaste. Men håll käft. Det man brukar säga, håll käften på dig. Håll käften på dig. Vi syns i chatten. Vi syns i chatten. Svampish. Det kör. Svampish, svampish, svampish. Jag är besviken. Han har spelat ganska mycket GTA. Du vet vad du vill. Det var okay. Snällt. Albert är så en himla trevlig sambo. Vad hon vill får hon äta. Nu är det så nära jul att nu behöver du inte hålla den dieten jag har satt upp åt dig. Jag vet inte vad du vill. Figure 8 devastate. Figure 8 of devastate. Figure of devastate 8. Figure of devastate 8. 8. Number of laps 10. Det är korta laps. Ja. Oh my god, vilken throwback. Snishna snappy. Snappy snappy svamp. Är det ingen sätt igång ketchup för fan? Var har du? Där har du. Men det är sån, det gör inte, det gör inte. Den är roof. Danny hade rätt, klockan 18 var jag jävla trött kan jag säga. Jag var så jävla speedad. Ett par timmar där mitt på dagen. Jag lagar mat och duschar samtidigt. Och ja, den är nog klar när jag kommer ur duschen. Så bara sån jävla Gunde Svan dusch. Gunnar Svan. 20 sekunder. Find Gunnar the finish, Svan. Find the finish. Spotta i handen och torka armhålan. Ska vem fan ska slå det så han kan få en laxa jävel. Många betar på henne. Ja, det ser bara som ser ut som en apa i huvudet. Ja, okej. Var du också på fegens i helgen? Kör, Tio. Fagans! Sätta dig då, Fagans! Jävlar vad jag fick. Dickens. Ja, verkligen. Jävlar vad snabbt det går. Mycket kock. Figure out. Devast out. Jag fick din kuk. Wow! Du vet ju hur man tar i... Vad är det du som landar på taket med någon här, Theo? Nej, jag klarar mig. Oh, jävla kuga, Olle fick ett slag mitt på ollonet. Mitt på ollonet. Stoppa ungan den, din äckliga jävel. Mitt på ollonborren. Jag är grön. Oj. Nameless, fuck you. Säg ett namn så kan vi säga om det är han. Nej, jag vet inte. Random bara. Det var rätt random sagt, Danny. Du är så lite random funny. Random.
Du har crazy huvud. You have been lapped by Mr. Frazy. Vad fan var du bara försvann där, Thor? Jo, tack. Kuk. Kuka Bulle. Daniel Bulle. Men om man steker någonting och det liksom är på väg att bli klart och det du har kokat som tillbehör är klart, då kan du liksom bara stå upp så lite på sista vändan in och så kan man ta en snabb jävla dusch. Ja. Inte sant? Man, killen lagar en Billys pizza i 2 minuter, man. Vad ska vi säga, man? Och käft. Man, killen ringde till pizzerien och sa 15 minuter, man. En skål gröt i mikron och så bara, jag lagar mig samtidigt som jag duschar. Men Åke! Åke! Jag heter Teo. Ni har tvåa Teo. Han heter Åke! No. Nej, det kan jag fan inte göra. Eller varva jag där, ja. Åke! Jag blev läppt av Merida igen innan. Du måste ligga bra till Teo. Bara vad skön. 12 nu. Lolla, jag kört om dig nu. Jag ligger 8, bitch. Känner du äg nu, eller bitch? Nej. Bitch, hoppade dig. Druitas, alltså vilket jävla nick jag kom på till dig. Ja, fy fan. Ja, det är King. Nej, fuck Theo. Det är ett riktigt bra namn. Jag var riktigt stolt när jag kom på det. Har ni tänkt på att Niklas ofta ska stå på kvinnans sida? Ja. Vad kallas det? Att han är som en white knightless har jag tänkt på. Det var Theo som kom på det. Nej, jag tror faktiskt det var Tim. Det var jag. Kan ni inte ha någon som heter Hårdost då? Alltså som Hård. Annars ska man ju heta Horkarl. Men det gick vi ju igenom i senaste GTA-videon som släpptes ju. Ja. Hård plus Ork plus Warlock. Lika med Horkarl. Det är väl det, han är ju Witcher. Han är väl en Horkarl. Azra Muhammad rohad fi. Bazra. Vad tycker alla det är kul? Åh jävla vad jag lyckades rädda mig själv. Nej men jävlar vad du svängde och kittade. Är du chillen, så chillen i nacken? Åh, jag låg etta och det var sista där. Då tyckte jag att du förtjänar det. Fuck. Stenhård också, ja. Hårdost. Alltså, svinhård. Jag vill säga en sak till er, att vi har hört allt. Vi har sett allt också. Vi som har spelat WoW på hårdsidan, du. Livets hårda skola finns alltid en guild som heter. Hård i magen. Ja. Allt sånt. Hård i magen. Ja. Finns säkert. Det tror jag är rätt så paget alltid faktiskt. Tackar Peppa. Oh, den var fin du. Jag är sämst, jag är sämst. Jag hade inte ens ett problem där, jag är sämst. Kolla upp Theo. Rohabibti. Håll den Theo, håll den. Jävlar vad jag kunde som jävla skuld, landat högt där om att jag hade varit dålig. Rätt ut. Ja. Fan kör du Theo. Så var det hela första varvet för mig. Jobbat Niklas på Fedora och säger Milady också. Nej, har Niklas en Fedora och säger Milady också? Jobbar Niklas på Fedora. Men hallå, har ni missat senaste videon? Det är ju själve fan Jonas. För fan till och med gjort en sån animering med han när han ser ut på det viset ju. Nej, du har inte ritat en film. Det har jag visst gjort. Bevisa det. Oj. Bevisa. Oj. Niklas är hela Niklas är oj. Niklas är en karaktär vi skapat. På nätet. Niklas är en karaktär vi skapat. Han heter egentligen Robert Nilsson. Det är min farbror. Han heter Robert. Där går helt åt helvete för mig. Plats 14. Jag kom 30 ändå. Det är sist. Jag kom 18. Ja. Det är ju sist, Tor. Det är ju inte alls bra. Nej. Jaha, hur ska ni fira jul då, Thor? Naken. Ja. Jättenaken. Hemma hos mina föräldrar. Naken hos dina föräldrar? Hur många blir ni då? Typ 5 eller 6 stycken. Mysigt ju. Ja.
Om någon annan då kan jag... Nej, det var bara dig vi var intresserade av. Okej. Okay. Ni är inte bjudna. Ofta svarar på det. Jag blev så kallat prankad. Du blev lite ägd. Jag känner det. Det är inte kul. Åh, kalopskanet heter Arja Slickarn. Arja Smickrön, är roligare? Nej. Nej, vi tar två bara. Helvete vad du är snygg. Fan vad det blåser. Ja, men är det inte det stormen Juli eller vad han heter? Va? Är det storm? Ja, det var en storm som skulle vara på väg. Jag skulle läsa för er. Säg det sen när du gråter över att ett brev blåste iväg, Koffe. Det säger jag. Helvete! Vilken bil? Ta kanske... Ta den... Ja, vad fan ska vi ta? Vi kan bara ta den första. Calico GTF. Jo. Stormen Pia. Den jävla korollen. Get the fuck. Stormen Pia. Trevligt. Ja, vad är det? Har gått ut med en gul varning för stora delar av södra Sverige. Vilken bil, sa vi? Calico GTF. Vem var det som såg? Kolla på Kugol och den personen såg ut alltså. Oj, oj. Åh oh, nej. What the fuck? Okej, okay, jag vill titta längre för vi kommer bli bannade. Så jävla greblig. Det är min sån där Sleeper Alice's Demon såg sådär. Sleeper Alice. Ja, nice. Gul varning för södra Sverige från onsdag fram till lördag. Jaha. Kraftig snöfall. Ja, då är man inne snöar imorgon då. Åh nej. Vi syns i Asteroth. Asteroth. Asmorolf. Vad heter han? Asmogull eller något sånt? De har förhindrat att veteranstaten där med den här... Åke kör inte bil med skåva. Han fuskar. Men det är klart han är en jävla fuskegubbe. Aj, aj, aj. Varför kunde gå i pension så tidigt? Det fattar du väl? Fuskegubbe.se. Bild på Åke bara. Okej, kalender över när han har bokat nästa golfresa. Och GTA-kväll. Fuskgubbe.se. Jag ligger sist. Då ska jag vara glad att du får ligga överhuvudtaget. Jag är så ful som jag är. Fuck. Jag är ingen som tycker synd om Nicole. Försök inte. Det där är självförvållat, Koffe. Det är lika för alla. Vem då? Ja, jag kan nämna ett par namn, jag vill inte för att det känns taskigt. Tor är hur fin som helst ju. Han är mysig. Men han sa det, så jag ville röra på någon av dem. Jag sa att vi andra har det lia jävligt, sa jag. Tor, han lägger väl rödöra till. Så det finns andra, nämn inga namn. Fuck, det är mitt vanliga öra. Crazy Spikes och custom-bil, ja. Ja, det vet vi det. Aj, vad fan jag rullar runt nu. Kan han ligga där inne på fuskgubb.se också? Bild på Nameless. Han står och spelar... Hur spår dig de här jävla stolparna? Han står och spelar med sin orkester eller vad han gör. Flamingo-kvintet. Jävlar! Nu tror jag han är fast anställd nu, mannen. Bassist var det också. Det sa han ju i somras på marknaden. Fascist! Men bra försök, Albert. Fast fascist. Men den där trummis har också en bastrumma. Alltså. Har en bas... En bastrumma. Standing on the bass. All about that bass. At the bass. Ola Bodens bass. No troubles, det är de sjunger, va? Ola Bodens bass. No troubles. Oh. Hej, skit sig du. Jag såg vad du skulle göra, din lilla senapsill. Jag tycker senapsill är en av de bästa. Nej, det är äckligaste. Nej, det är gott. Det är gott. Tycker du? Det är den bästa. Vad ska du ha då, Danny? Rökt lax eller så jävla barnfisk. Jag har sån tofu inlagd till sig. Jävla gravat skit. Det ska vara skönsk senapsill.
Det bästa är... Det bästa är gravid lax. De är så jävla spända. Oh. Det ska vara sirachesill. Har du provat att grava en pantofla, Danny? Det kan du göra. Ja, men bol av ditt jävla kraljerade kålrot. Mm, gott. Mm, senapsmorötter. Mm, gott. I en sillabak. Oh, God, oh, crazy. Det var väl jävligt onödigt. Vegansk gravad lax från morötter bara. Tack. Ja, för den är också samma färg. Kärlera inte ut på bild. Vad gör du där, Tim? Ja, det var några sådana bowlingkäglor här. Vad gör du själv, ditt jävla Olarens? Hur ska du klimatkompensera ditt julbord, Albert? Det ska jag inte. Ska du plantera träd i din egen trädgård? Han ska köra elbil dit som han har laddat med dieselaggregat. Okej, vad är det jävla... Det är så jävla dyrt med el annars. Smält upp ett dieselaggregat. Det är jävla roligt att tro att man är miljömedveten för att man har köpt en helt ny bil. Vad fan är det för jävla fantasi? Jag, jag köpte en helt splice ny. Nu räddar vi världen. Jag ska bara byta batteriet om 10 år. Splicenes. Oh my god, det är 2 laps. I love it. Jag tyckte den här var bra flow alltså. Stekt inlagd sill är fan riktigt nice. Det är fint. Ja, det är äckligt. Nej. Det är inte lika fint. Stekt inlagd sill från Fittemaud. Och så mödmer röda röda röda. Nej, uff. Ja, det var väl onödigt. På tal om fittamod. Jag lyssnar på exakt här jag ska komma till. Jag lyssnar på Härsof avsnitt 103. Inleds med julhälsning från Emils barn. Jag kan säga med den lundensiskan så är det ingen av de ungarna som säger fittamod i alla fall. God jul! Vi vill önska alla en hjärtligt god jul. Det är sjukt att det kan få en sån dialekt i Trelleborg. Ja. Alla skånska unga har tappat det. Ja, de har exploaterat de ungarna också. Ja, börjar tjäna pengar på skiten också. Jag ska göra lite shorts nu med Ted under julen. Det han säger lite roliga grejer som man tjänar lite pengar på. Men vi sa så. Skripta lite julklappsreactions. Mina unga säger fitta mörda alltid. Var det inte ostamod också? Nej. Det var fittamod. Men ostafittamod då? Mm. De säger strösocker och sen i nästa ord säger de fittamod far. Strösocker och lite pannkaka. Vad var det Koffe sa? Strösockerkaka. Ja. Då specificerat att det var just det sockret. Det brukar ändå vara go-to. Rörsockerkaka. Står det bara socker i ett recept så vet Koffe inte vad han ska göra. Då kan det vara vad som helst. Farinsocker kan. Jag tog farinsocker, det blev jättekonstigt. Är det sån muskovadersocker? Ah, musliga vadersocker. Stösockerkaka. Alltså det känns som att jag ändå har någon slags... Jinx? Jag hatar mig själv! Man ska inte glänta på den dörren ju. Det är så jävla dumt. Jag känner ändå att jag har någonting. Och så ser man Tim glida förbi. Helvete. Rätt ut. Längsta loading screenen också. Varje gång jag ska säga något sånt. Jag skulle inte säga någonting. Jag känner att det ska bli roligt med jul, sa jag. Och så jävla. Just att jag inte blev knuffad heller. Utan vi hade bara för hög fart. Var där en... Fuck my life. Vad fan gör du då? Ja, men jag trodde... Där var nog en checkpoint uppe i den bagel. Jaha. Blodsockerkaka. Is it a Mississippi Queen? Fruktsockerkaka. Hamra ner den jäveln. Ah, fuck. Drövsockerkaka. Drövsocker. Eller Power Raiders meter. Åh, oh. Sådana massa dextro, vad heter de här? Dextrosol. Ja, står och mortlar sådana. Åh, oh, så jävla gött. Men det är gott med sån vegansocker.
Vad är det nu? Vegansocker. Nej, jag vet inte. Det finns nog inte. Baby. Grus. Ska man knastra lite. Finmalsand. Det löser sig aldrig. Det ordnar sig. Säger ni sand eller sand? Sand. Fråga Emil, jag vet vad han säger att han säger. Säger alltid sand. Mina ungar säger också sound. Vi säger sound. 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 Sounden är varm. Sound.se. Åh, oh, jävlar vilken mål. Var det där, Theo? Ja. Du vill inte bli omkörd. Nej. Du dör hellre än att bli omkörd. Ja. Riktigt som Paul Walker-stein. Paul Walker, jag körde rätt in i en stolpa, jävel. Är det här med Kona? Jag fick exakt noll skratt på mitt skämt om vad det farligaste en Formel 1-förare kan göra är. När vi satt och spelade GTA sist. Vad var det på skämt då? Nej, det var bara att de kör alpint ju. Ja, ja. Alla grejda. Blev alla grejda Thunberg. Ja, det var kul. Ja, tack. Ja, det, alltså, det måste vara att ni är butthurt ju. Det är inte så att mitt skämt kan vara tråkigt, eller? Nej, nej, nej. Nej, nej, nej. Jag tog upp. Illa upp, man. Upp vid illa. Jag tog illa. Jag tog en pilla hemma hos Gunnil. Ah. Tej, varför skickar du inlägg till mig från Insta-Cummins? Har du dina Cummins på dig, Tor? Ja, mina... Dina ja. Utsvettade kalsonger som du bara sitter och sprudar i. Ja, men tar man på sig dem när man ska ronka, sen tar man av dem igen. I sådana slappar med sådana tre knappar fram ja, de till. De står ju upp av Cecilie. Ja, ja, när jag vaknar på morgonen och kommer ut i vardagsrummet så... Hallå! Fan, är det bara jävla... Hubbe, vilken jävla pärla. Jag har bara 10 medlemskap. Wow. Jävla konung! Hubbe! Tja, mannen! Det är han Hubbe, Bubbe. Är det Hubbe? Vad har ni Hubbe? Vad fan har ni Hubbe? Är det du som är Hubbe i stugan? Det är en som har lagt för lite pengar på julklappar dig. Det hör man ju. Tack så mycket. Vem har kunde lägga 10 medlemskap? Ja, vadå? Hör. Men... Ska du flytta? Vad är det fel på Hörby? Jag har köpt 20 hus i Hör nu. Men är så jävla billiga. 9,90 stycket. Japp. Yep. Tack så jättemycket, Hubban. Kommer ungarna få mat i jul nu också? Chotaro. Ja, det måste vara den, va? Albert, du får skriva. Det är du som är fordonsansvarig. Chotaro. Megarampa con transformación sesiones en varios vehículos y el casa pesra. Copied from PS4. Så dansar alla som är millennials. Put your hands up for Detroit, my lovely city. Mr. Bilen tar fan en timme att byta. Vi behöver inte byta i första gången. Jävla idiot där. Mr. Breast. Mr. Breast. Följer ni han på Pornhub? Mr. Breast. Ja, nej. Fy fan du. Han skänker pengar till hemlösa luder. Oh. Oh, jävlar. Ja, får man lov att säga så, ja, då kommer vi bli cancelled nu. Kommer vi bli cancelled. Äntligen. Jo. Wow! Vad är det? Det är... Vad är det? Det är bara att köra ju. Går du att glädja med det lilla jävla luret här? Är det sån här motcykel du har? Alex? Ja. En Chotaro, ej. Ducati Chotaro. Är det nu man vinner? Ducato. Och är det en sån här där vi ska köra massa olika fordon ner från den här jävla rampejäveln? Ja, då blir det. Vi flyger upp. Så ska vi uppåt. Vi flyger upp. Jo, jävlar. Jag bara flög upp igen och han sprängdes direkt. Sis. We got a lock on Mr. Trims of Fire. Roger Rams coming, come on. I'm gonna suck my lock on you, man. My lock on you, man. Yeah, we got first sight on the checkpoint here. Got a cum stash on there.
We got a cum stain on her. Åh, BPS. BPS. Jag går och bromsar ens. Oh, jävlar. Ja, man fick spana där framme, det var mycket bättre. Sa vi. Gör vi. Hej. Florida man körde precis ut med hojen. Är han inte nöjd så tar han hojen. Nej, men det här... Sån jävla skolbuss, hoppas det är många unga här borde så trött på Sadon Below. Är det inte fångebuss? Ja, men de beter sig som unga ju. Fångebuss. Det är en fångebuss. Men helvete. Ah, jävlar. Där står ju Yale på han. Där står ju Yale. Penitentarist. Yale Goodman, det är sånt dörrarlås ju. Nej, men vad är det för jävla boost? Bästa serien i världen, bättre kalsal. Hej då. Bättre. Bättre och ringa Sal. Sol. Hur ska man kunna gå med den här snäa jävla bussjäveln? Better call Saul. Svenska akademins ordlista. Vet du inte vad det ord betyder? Better call Saul. Nej, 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 nej. Portuguesa, por favor. Ja, men snälla, crazy fitta. Hon har inte varit i fred, din jävla grisapitt. Så ligger han. Han är så jävla krökiga. Bussjävel mitt. Låg jag där och skulle ordna upp det så kör ni in i mig. Jag låg etta när vi gjorde bytet. Du kunde ju få fan bara respawna. Nej, varför skulle jag göra det när jag fortfarande är på värmen? Du är i vägen. Ja, vadå då? Försöka Nej. Får vi styra onan? Men det är som jävla snörord som dig, Theo. Varför ska jag bara det? Då kommer du in. Jag vill svälja ungen, kanske. Jag vill svälja ungen. Det kommer mer. Förvånar mig inte. Det är riktigt grisigt. Åh, fy fan vad äckligt. Spel i ungan, det kommer med. Alla grisiga sägningar från byggbund. Det är de här sakerna har detta jobbet. Det är inte vi spelar GTA. Jag har inte hört innan. Ja. Speciellt inte med sån inlevelse som Theo hade. Han menar allvar. Jag har inte hört det heller, men jag vet att andra har fått höra det. Fan! Åh, Gora, ditt jävla! Svälj ju nästan. Jo! Eljonan. Nu är det kört. Inte dit. Fan, min kamera hänger inte med i bussajäveln heller här. Vad är det skiten? Ajobbi. Men jag är förbi dig nu, så jag är glad. Nej, för helvete. Oj, oj, oj. Hallå, Theo. Hallå, ja. Träffa en kär kollega på väg till jobbet. Hallå, Theo. Jag tror jag kör rätt taktik nu. Åh, jävla Maxon! Det är att hänga på bromsen hela vägen ner. Pack. Maxon Stackson, eller? Maxon. Varför ska jag snacka för? Det är Big Daddy Mustard Man. Varför ska jag snacka? Genis Mustard Man, eller vad sa du? Sprängdes mackan innan han kom upp med planet? Det var fan skillet ändå. Ja. Sluta. Nej! Jag tog dig! Ja. Jag bara landade på nosen på. Bitbusse. Busse. Så kommer stickan och sätter mig ur kurs samtidigt som han själv åker ut. Idiotjävel. Tjena boys, blir det någon content ikväll? Nej, det blir inga content. Jag är så jävla förbannad. Jag kan inte göra något roligt då. Hur fan kan ni frivilligt åka Vasaloppet? Fy fan. Hur kändes det, Danny? Jävlar, jag klarar mig så fint hela vägen ner. Så kommer du och bara roleplayar mig i ansiktet. Mm.
Hur i helvete? Skulle jag aldrig orka. Ja, jag ser bara hemma och chips här alltså. Ja, ska ni klara det? Ni drack ju ur en gång i oktober. En gång i oktober. Men det var ju det. Ja. Senaste sunkpupsvideo spelades in 12 oktober. Åh, oh, fan ska ni se det bara och dricka upp pilsner här i lagen. Jag ser precis här serien, ni sitter bara och äter hamburgare ju. Vill ni veta vad Skånes bästa borgare finns? Kom till Smullen. Ja, man har provat Sibyllas nya pommes då. Jag håller på då. Åh, de har grillkrubbe. Vad gott. Sibylle, det är väl en sån häxjävel egentligen i grund och botten. Ja, det är en gammal dronning, men absolut. Är det så som har gjort sylt? Sibylla är en dronning. Tysk. Och svensk. Trendspel. Ja, nej. Jag tror Sibylla också är någon slags häxa. Ja, men de snackar om Sibylla i American Gods i avsnittet jag såg. Alltså American Horror Stories? Nej, American Gods. Jag får för fel på svenska gods, din jävla hedning? Jag läste någon bög också, du sa det i Sibylla. Vad var det med Sibylla och sånt? Var det några häxa jävlar? Ja, men hon var rätt rälig. Dura. Så, min stämma! Bestämma! Servilia! Så jävla dåligt spelad den karaktären är. Man sån jävla, det är typiskt att göra en svensk Gollum och så blir det Servilia. En mamma som vabbat för mycket. Vi snackar så om julkalendern. Tackar. En spåkörning, en häxjävel. Det är ju Sibylla för fan. Sibylla är en gammal svensk dronning. Sibylla är... Sibylla är alltså Karl XVI Gustavs mormor och farmor. Jag gissar nu. Mest roligt. Servilia! Gå och duscha, Servilia. Du luktar... Ammoniak i armhålorna. Du luktar bara torskatrålar. Servilia har träffat ute på barn någon gång. Hon har inte gillat vårt gäng. Blev du springen ändå? Nej, jag åkte in i någon annan. Servilia Danielsson. Oh! Är detta stora jinx-dagen för Lindqvist? Fuck! Mm. Jag vet inte vad illa det går för mig så fort jag börjar säga jag någonting om att jag tycker det går lite bra. Och här kom han. Han är ute och trålar också. Fiskeflyg. Sista stoppet, etage. Kukens jävlar! Klarade Lindqvist, satan. Jag sänkte Frasse ur luften och han kom ett flygplan. Nice. Det var bra gjort, Albert. Ah. Det är så jävla kul. Vad ser på sig? Jag tror han sänkte på mig också. Ah, jag ligger 29 nu alltså. Näst sist. Vem är sist? Det är nog jag. Break, break, break! Push, push. Terrain. Shawarma, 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 shawarma. Don't sink. Don't sink. Don't terrain. Sink. Terrain. Så fan vad det är fett med flygplan. Hur... Fan. Åh nej, 7 av 28. Åh nej, ett halvtimmes race igen. Så jag fick jättemycket videos på TikTok igår med så att... Attackplan. Det var kul. Det är så jävla fett. De är så snabba också ju. Ja, alltså bara smäller när de kör på. Och så är det med jävligt lätt att köra också. Ja, det har ju ingenting att köra in i. Jag har aldrig kört något lättare än attackplan till Hanna Valé. Flygplanskörare. Jag hade blivit flygplanskörare om jag inte hade sett så dåligt. Fan vad det är, Frasse, det var väl jävligt ja, det är gärna åt militär om jag nu är med i frälsningsarmén. Ja, klumpig.
Sen är jag tjock och dum också. Du har kopp. Du har klumpfot, men det är i första hand så är du jävligt ful och dum. För det första, du är tjock och dum. Du har klumpfot. Tjock och dum. Du är idiot också. Du är inte bara dum, du är jävligt ful också. Jag vet inte varför. Aj. Yeah. Jag försökte ändå inte säga någonting och ändå så gick det inte. Hur ska jag göra? Hur ska jag göra? Hur gör vi då? Okay. Hur löser vi detta? Plats 29. Du är dum i huvudet. Det var väl hårt bara för att han ligger 29. Teo tackar nej till någon som flörtar med honom. Du är dum i huvudet. Då har du ju sett ut. Ja, du är tack dum för att du är ärlig i alla fall. Köra runt, det är sån jävla höga gupp på denna väg. Jag fattar inte varför sätter ut sån höga gupp. Men är det ingen som älskar sina barn på den förskolan ändå? Teo, du behöver inte försöka göra livet surare för oss andra som har det jobbigt. Jag vill bara vara nära dig. Nej. Ja, men nu gick det jävligt bra för mig ju. Nu kommer det lösa sig. Omvänd psykologi. Är du kvar på den smartbilen? Där helt. Åh, nu! Ja, men ingen älskar mig ju. Och jag försökte ju köra kamikaze på mig precis. Håll bort! Vad gör du nu? Jag fastnar ju. Vad är det där nu? Jag klarar det. Jag är i mål, mina vänner. I got it, my sucking fucking. Plats 28. Florida man. My sucking fucking. Men du är för fan 2 minuter framför mig. Jag ska ha sån jävla flygare start. Jag ska ta från rätt håll här nu. Ska jag bara flyga ner till målet. Jo, Åke. Har vi ett extra varv? Det var meningen. Det var meningen. Det var meningen det där. Så ser vi runt. Jag fick inspiration right in. Men det flyger rätt ut. Den stora lastbilen. Oh, jävlar, rätt ner bara. Jag kommer gå. First try. Akta Jocke. Hur gick det, Tim? Nej, Jocke Per var i vägen. Och så landade du rakt på en boost också. Jag behöver starta om playlisten en gång tyvärr, så jag vet inte vem som leder den. Abort! Ur vägen, amatörer! Här kommer han! Fan! Hej Albert. Tjena. Tjena. Ah! Så kommer Frasse och skickar mig. Ofta jag krockar med ett plan. Ja, jag gör det med alla den. Han bara ut och busar. Ja. Japp. Ögonen står på hem. Men nu har vi inte den igen på Discord. Ha, lol. Skönt. Om det löser upp sig fint det. Han är här, han är bredvid mig. Det är lugnt. Ja. Han har bara lite connection-problem med Discord idag. Tog du ut dig? Det var nära.
Det är såna små räliga hopp. Det är precis vad de vill. Man ska misslyckas här ju. Är det känns det för mig? Ingen hejar på mig. Åh ja, jag hejar alltid på dig. Det är inte ens min egen mor. Åh ja, det gör hon. Åh, det gör hon. Hon är fan snäll med mig. Ja, det är hon. Hon är snäll till de flesta. En taxi. Du fick väl en handduk av henne? Ja. Trevligt faktiskt. Ja, vi skulle väg på roadtrip på tåg. Det är ingen handduk. Kom bara, ta den här. Nej, vi skulle bada ju i badtunna. Ja, det var bara det. Jag hade ingen handduk med mig. Det var bara det. Dö snäll. Det kan jag skriva under på. Ew, crazy space. Om du inte landar på tåget på mig. Jag klarar den då, trots att Frasse försökte förstöra mitt liv. Det verkar vara det ena jag gör just nu faktiskt. Ja. Är detta Hangi Robo? Han och Florida Man. Tim! Jag tröttnade på den här barnjäveln nu. Tim Limstift. Du borde ta efter din mål lite. Pappa Linschips. Hallå, Koffe. Jävla lastbilen är värdelös. Hallå, Poga. Var med er. Det är bra. Hur går ni här? Jag vill köra jävlar bil. Hej! Men vad gör du? Är du helt förståndshandikappad? Du? Ta den skiten på någon annan. Förståndshandikappad? Typ Albert där. Tack. Wow. Skälade! Det är inte roligt att bara flyga här nära och bara se vad alla gör. Vilket jävla kaos det är. Det är så när folk ska ta sig till julfirandet nu på E4 norrut. Ja, söderut då. Det är lugnt. Den delen av Sverige söderut, bryr sig söderut, folk om. Söderut är alltid lugnt. Är det så? Nej, bara norröver. Ja. Norröver är det alltid katastrof. Katastrof. Jag vet inte hur det är. Kör du ofta norröver till? Nej, den ska till Morofarma. Och det är inte norröver. Ja du, de vägarna börjar vara... Det är inte norröver, Theo. Det är norröver. Jag kommer till Ängelholm och tänker, ja, då var man i Stockholm. Han ska till Öland, norröver. Ja. Nej, det är alltså... Det är norröver då. Detta är alltså, vi snackar alltså norr om Gävle. Nej, det gör vi inte. Om norröver, jo. Du är söderöver. Nej. Jo, du är det. Inte från var jag är just nu. Det utgår alltid från mig själv. Åh oh, nej, han kom tillbaka. Men jag ska berätta för Danny att jag har mutat honom på Discord. Det är 10 kanske. Sånt prank. Jävla roligt prank alltså. Trollar Danny, han är så jävla dum i huvudet. Challenge. Challenge. Fan, spannar du in upp och ner, Albert? Ja, jag landar lite brant. Lite. Oj. Och en vinge. Jag ska röka en vinge med dig, baby. Och det är en hövning. Är det Albert som kommer? En röd eller en orange? Ah. Ah, vad kul att du kom förbi, Rashi. Orange. En orange. Var börjar Österlen för er? Öster om Ystad. Nej, Albert! Öster om Ystad, öster om Sjöbo. Ja, men typ. Upp till Brusarp. Nej. Brusarp.
Rösta. Här står de Tummelilla. Tummelilla är faktiskt Österberg. Det är det som är. Nej, det är det inte. Men det känns inte som det. Det känns som att det är någon slags förort till något annat skit. Då är Bollerup. Just det, en förort till Tummelilla. Fel. Hej Marcus, MVH Tor Svensson. Stan. Fan vad det tog tid att skriva det jävla mejlet. Vad var det för mejl? Nej, jag skickade ett mejl i fredagsnatt. Med mina kollegor. Just det. Har du fått ett svar på det? Nej. Vad skrev du då? Jag skrev bara hej. Från MVH Tor. Nu tog Nightbot bort ett meddelande från Tummelilla Bo i chatten. Det är rätt tror jag. Åh oh, nej. Det är de i Tummelilla som grejer för att de blir så långt nära Nybrostrand. De säger att vi är fattade och de är rika. Fattade? Har ni inte bort detta Ystad så hotar jag den och bränner den. Du, jag handlar faktiskt med den. Eller hotar den i en pisebrunn. Jag handlar faktiskt mina kläder på Ekolund, så jag är inte så jävla fattig som du tror. Ja, Ekolunds. Ja, Ekolunds Tummelilla. Trevlig personal. Jaha, är det? Nörd. Nörd. Det var länge sedan Daniel fick synas i streamen. Man var tvungen att ge mig en rak höger här. På flygplanet. Varför pratar inte han? Jag vet inte, han vet inte hur man gör. Han har alltid haft problem med tekniken. Otur med teknik. Har du provat att koppla in mikrofonen? Danny, stoppa i sladden. Starta om Discord, Danny. Ingen hör dig. Agera. Här kan jag stå. Det här blir bra. Åh, oh, fy fan, vem var det? Hjälp mig. Stryba. Hjälp mig. Jag sitter fatt. Tack, ja. Kontroll R på Discord. Oj, det här kan vara på troll. Är det när man laddar om den? Ja, du Koffe, ta det lite lugnt. Du ger inte på berg där det finns mer steg. Hej! Hallå. Hallå. Presentera dig. Den funkar i alla fall. Åh, oh, äntligen i mån. Alltså, alla ni jävlasar som flyger lågt. Sluta med dig. Det där, ni får bara skriva med soundboardet. Kommunicera hela resan av kvällen. Det är som Bumblebee Transformers då. Va? Okej, spoiler. Jag har inte sett dem än. Jag såg det sen, så hyrde den sista på Amazon Prime. Jag kunde inte vänta. Ja, provocera inte mig. Don't provoke me to anger. Åh, oh, femma! Ändå! Ah, shit, vad det laggar! Jaha, okej, okay, nu får jag se. Hejsan! Hej! Nu hörde vi honom. Ja. Med sin vanliga röst. Ah, shit, vad det laggar! Hallå! Länge sedan man hörde av Snuffy. Ja. Då har ni fått testa att byta region. Vadå? Ska han behöva ta flygen någon annanstans för att spela GTA? Byta religion? Oh shit. Vem fan? Han ska ju bara vara till fattigdom nu. Yeah. Det var roligt för dig, ja. Det var en jävla kugabana, alltså.
Ja, men sluta. Au. Nu jävlar, bara rätt ner längs mitten. Oh nej. Oh no. Kukar det sig. Oh no. Oh, oh no. Oh, it's gonna be good. It's gonna be... Oh. It's gonna be fine. It's gonna be fine. Oh. I'm gonna back it up, and then I'm gonna go forward, fucking bitch. Ja, det gick inte så bra. Ja, det var lite otur. Eller är detta min vanliga röst? Visst är det att jag pratar så egentligen, min vanliga röst? Nu har jag den här rösten. Nu har jag de här brösten. Wow. Är det inte lite udda att David Batra blev julvärd? Jo. Jo. Nej, han var inte värd. Gjort... Han sitter väl i talangjuryn av någon outgrundlig anledning och har gjort... ett gäng tråkiga program där han är i Indien. Did you pray today? Där ni håller med. Nu funkar det. Hallå ja. Vad gör du? Sa du till Daniel? Jag sabbar allt content genom att inte säga något. Fucking äntligen. Rasist. Rasist mot en annan svensk man. Till och med fan från samma land, vi är skåningar. Lamm! Ja. Vi är från Guds lamm allihopa. Lamm. Jag har sett lite av hans David Batra-program och tycker att allting som ska komma spontant och genuint känns som att det är skrivet manus i de serierna. Ska jag dricka kiss? Jag kan inte mena allvar. Mm. Världens bästa indian eller vad heter det? Som snickar Björn sa. Nu har jag de här brösten. Jag tror hon ska få en ny chans. Gina Dirawi. Vem är det? Hur ska jag? Ja. Vad hände? Blev hon kanslad eller? Kanslad, nej. Men hon blev bara mordhotad. Ja, bara det, ja. Ja. Inget annat. Hon fick väl ångest som alla andra. Ja. Jag tycker Lasse Kronér. Lasse Kronér, ja, 100%. Som julvärd, ja. För vår fan, röst ligger på Lasse. Han är ju så gusig! Ja. Lasse eller Kiki? Åh, yeah. Kiki! Kiki Madanielsson. Kiki, do you love me? Kiki och Kicken. Hela gänget från... Vilken du. Magnus Sverigelotteriet. Nej, tack. Sitter där och skakar. Kommer dit, går efter en halvtimme. Jag är så bak så att han inte kan tända ljuset. Oh nej, Fyller på ögonsjukdom. Ah, jag har karatekonus, Karatekonus! Vad fan gjorde du precis? Va? Fan, ja. Det är 5 sekunder kvar bara. Jaha, jag såg det. Åh, ni som julvärd, tänk att sitta och se på det jävla tandköttet. Oh, man hade slagit ut. Jag bara sitter där och skriker hela tiden. Sitter han, enda gången han skrattar riktigt gott är när han får lyssna på inspelningar av sig själv. Ja. Kräkpulver. Svampish level 1066. Nej. Nej, han kallas Fittepitter eller sånt. Ja. Hur mycket han spelat? Lagom. Jag sa booster. Ew. Han är inte kille som svimmar på halsungen i somras.
Så jävla roligt att nej, de var så. Nej, det inte skämta om. Att de var så. Han är överarbetad. Så nej, han hade ju fan tagit så mycket chackad droger som helst och druckit. Vad fan tror ni? Så kanske han var arbetad samtidigt. Han, David Richard. Tack. Men Theo, om du är stressad och sen super när det är fullständigt och ramlar, då är det på grund av stressen som du ramlade, Theo. Jaha, okej. Ja, ja, men det är bra att veta. Jag stressade mig till sömns i fredagsnatt. Vem är vi nu? Ja, det är väl Thor. Oj, helvete. Ja, när jag inte kunde splitta gejet. Mm. Kan du göra split, Thor? Ja, ja. En gång. Ja. Sumo gejet. Är det sumo nu? Ja. Det är göra putta, putta. Jag hade putta. Och pinnen ser ut. Tim bara springer fram och sparkar. Hatar den. Okej, nu ska vi knuffa den varandra, boys. Jag ska knuffa den blöa lågen. Nej, fuck. Men Tim, Tim! Hopp ur den. Nej då. Nej, där åker man. Jag visste inte det var hål, jag trodde det var något vitt. Har spar mig, eller? Jag trodde också det var... Va? Jag puttar ner mig, polisen! Putta ner mig. Sparma. Polis, polis. Polis, polis, ja. Sparma. Jag tror Mr. Bolaf tar detta. Späcker honom. Nej, här har jag åkt ut. Besvikelse. Det är någon som blir gangbanger där borta. Frass. Macken tog livet av sig själv, precis. Frasse får i alla hel. Nej då, sa han. Vem är det som har dött uppe på spelplanen? Din mamma! Så, så. Då kan man det är roligt. Här. Det kanske stämde. Svampis springer bara och jagar folk. Jag kommer inte jäba din plånbok. Jag är med rövhullet på din mamma. Din mamma på en pizza. Oh, hallå folk nere. Sola. Ha det gött. Rätt nära kvarnen. Är det bara de här bilarna? Det är roligt ju. Rätt nära själva valkvarn. Oh. Ja, men ska ni slåss eller? Vad är ni för några jävla fegisar? Ah! Vilket jävla fint. Slodes. Svampis är ju livenes. Lol. Det var en klassisk Tim det där. Va? Nej, men du, när du säger att det går bra och sen så går det inte vann bra. Vi? Jag sa att Svampis var livenes och han åkte ner. Ursäkta. Ja, oh, skitsamma. Du hade ju sant i det ju. Idiot. Ja, du hade sant. Vann enkligt till och med. Albert. Du bara, aj, för du inte vann, Albert. Du är inte enkel seger. Jag behöver inte vann, jag är i samma lag. Känns inte som dig. Jävlar, vad jag blev ägd. Nej, det skrev han inte. Jävlar, vad ägd jag blev. E-Z. Facket. E-fack. Facket. Isfack. Ja. Hur många rounds till vinna, sa du? Och mitt och anga. Tre stycken. Mm. Det är nära bara köra ner nu. Ja, du. Kalle Knuda, han ler, han ler. Prolapse. Ja, throwback till när sångarna på deras pöga satt och hånglade upp en 14-åring på översäke. Fan vad nis. Så. Fuck er alltså. Kuga. Overmatch. Theo. Kuga Mats. Jag blev uthuttad av mina glada kamrater. Nej. Mina glada kamrater. Albert. Nu. Nu faller jag mot min död. Och allt var ditt fel. Igen. Igen.
Hör du, du jävla mögtucke. Kom ner från golfbilen. På studs. Stux. Studs, vad är det? Studs. Det skulle man putta ner när man ser bara dess lilla ansikte. När man ramlar ner, där är den jävla meatgrind. Kan man lägga kontrollen i knät så skagar det gott. Då kommer man. Skagar gott med habbasut. Kom här, polis! Nej, inte skada på mig! Charas, mannen! Vika ner, jävla Adam, du. Adam, ut, madam. 3 mot 12. He's a madman, baby girl. You mean? Är det polisen? Kör efter honom nu, det är polisen. Sluta upp med det här och ringa. Sluta upp med ditt busringlande. Nej! Koffe! Skrämde när jag Big Daddy. Nej, vad du misshandlar honom, Danny. Han klarar sig. Vad fan är DC Tiny? Han sitter på min Tiny, mannen. Bra, bra, bra. Blir helt DC, bro. Bra, bra, bra. Hej! Lugna ner dig bara. Bara lägg om. Vem är det jävla sottelaget vi möter? Bara. Hejran och Dashla Bennett. Ja, säger sig själv det här. Wow. Deadpool, Crazy Spikes, DC Tiny, ja. Vem är det som håller på kan i kibar med? Kan någon kika med putt in mig igen? Ja. Vad säger du? Tor. Han har ju för fan fiber. Ja, nu så är jag tillbaka. Discord verkar ha någon fnora på linjerna. Ja, jag har inte hört det de senaste 2 rundorna typ. Nej, det gjorde ingen skillnad. Nej, jag vet. Kom nu, boys. Barra. Nu skärper vi oss, Mary. Har vi detta? Ja. Marianne. Teo, tycker du om att röka marijuana? Ja, men så blir jag närputad. Ja, det är väl det som är nice. Fuck off, Svampish. Svampajävlen. Jag fixar Svampish. Ja, i din öra. Tack. My friend. My friend's got a girl bitch and I hate that. Gurra! Jävla svikare. Bingo, Gurra. Hej, gullet! Lilla tjocka mollan! Fuck. Oh my god, vi kör dubbelmacka här. Kan man inte dra ut varandra? Nej, det gick inte. Fan vad tråkigt. Riktigt skänkigt alltså. En åkte ut och 2 av oss, det var så där. Okej, jag vet till och med. Mannen, nu är jag riktigt på gång alltså. Nu jävlar. Fan, jag jinxade det. Jag skulle inte sagt det där. Jag skulle inte sagt det där. Jinx och Lotta. Nej, är kvar nu. Av med tasken. Av med tasken. Nej, men... Mitt på tasken. Det här ser inte bra ut för oss nu, boys. Det börjar bli väldigt många blåa. Av med tasken. Av med tasken. Snyggt. Hej då, masken. Skicka han, dalmasen. Orientera dig till detta, bitch. Man kommer skicka ut sig själv snart om man kör sådär. Om man kör jagar så kan man fixa det själv. Oops. Yoga bonito. Yoga bonito, yoga bonito. Du ja, kan svitta. Jag pratade med Erik. Och Erik kan prata med mig. Men det var min bästa runda hittills i alla fall. Jag dog. Jag tycker det börjar bli roligare när man kommer in lite grann det här. Kan vi inte bara köra rent slagsmål nästa runda? Slagge. Baseballrack. Ja, jag tycker smutsigt slagsmål i så fall. Dirty fighting. Oh, jiggla terra che passa. Har vi bara en grabb kvar? Mot 5 blåa. Detta fixar han. Kingen.
Oh my god, man kör. Oh my god, man kör. Du behöver inte gå så fullt hela tiden. Nej, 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 det är det som händer. Hoppa ur. Fram med tasken. Det är ju rätt när det är kvar. Nej, det är kvar. Jävlar vad hallå. Massa kryddor nere. Nej. Nu är det en runda till, nu ska vi visa dem. Ursäkta? Åkes Golfbilar AB. Ja, han lever ju! Ja, men han har sån living helt. Ta en helg, ta en helg. Ambitiös dyk det där. Han var smart nu att hoppa i alla fall. Helvete. Överlever han här dyket för han fan 100 spänn av mig. Jag tror han gör det. Jag tror han gör det. Ja. Klöfs. Oh, slår alltså, vi botten. Okej. Okay. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Jävla ögd alltså. Kul sleeve han har. Ja, jävla tätt han har på armen bara. Vad är det för jävla tusenbejd? Ystad military tattoo. Kom igen nu, fixa de här. Fan, bara för, jag triggade igång dem när jag sa att de var kass alltså. Ramme snacksen. Kiss, kiss, kiss. Kiss, kiss, kiss. Bara ge kugen denna rundan. Jag tror fan ändå jag fick en tre nerputs den här rundan. Det var nöjd med. Slag. Det är precis slag. Det man inte får skriva tydligen. Jaha. Men det här är inte... Där är någon bild på något online-spel där en kille som heter Nassor, alltså N-A-Z-Z-E-R. Så censurerar de hans namn för att de tycker att S är... Ska vi köra slaget nu då? Inga bilar? Yeah. Inga bilar? Bara... No cars, no cars, no cars, fuck sake. Så heter han. Oh. En stjärna, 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 R. Jag är som Nassor. Trillen är... Bara giva dem på mopp och ge bort det. Jag behöver hjälp. Oh, jävlar vad jag blir slagen i nacken. Nej, jag trillar ner. Oh, fuck. Oh, jag trillar också ner. Bordeby, runda har Bordeby på tur. Åke! Fuck. Grisa jävlar. Han slår mig. Jag får ta och springa härifrån. Han slår mig. Och just nu så är det tydlig ledning för de röda laget. Slå mig i ansiktet ju. Men han hoppas bilar in efter den. Jo, vad fan händer där? Mackan Ramis. Yeah, yeah. Ja, kom igen, Bolaf. Ja, Bolaf. Bolaf. Jävla vann för veva nu. Vad dodgear de? Jo, helvete. Okej, sista avgörande nu. Kör vi med bilarna igen. Men nu. Han blev fan till mig slagen ihjäl. Han blev där ju. Fick ett slag i ansiktet, sen blev han där. Slagen ihjäl. Där. Jag bor i Borby, ja. Ja, det gör han, lille bogen. Lille bogen bor i Borby. Ja. Det går framåt med träningen med inför Vasaloppet. Bopje. Fy fan du. Snön töa här. Kom igen, sista avgörande nu med golfbil. Kan man inte börja med det? Jo, den här veckan för mig har bara varit på gymmed. Inget annat. Ett med det blå! Ja, men Theo, din dumma jävla idiot. Så säger man inte till sina vänner väl? Ja. Nej, det var någon annan som heter Big Daddy Mustard, förlåt. Ja, mest trevligt. Big Daddy's Muskler. Han har Big Benis. Big Benis. Har du stor Benis? Det är Benis gym. Benis gym i Borby.
Nu åker Crazy Spikes. Och nu åker Mackan. Så, legend efter legend åker ner här nu av mig och Peber. Lol. Detta har vi va, boys? Ja. Chilla nu. Nej. Och där kom Liam. Upps, där löste nämndes det. Vilka, vilket jävla samarbete. Är vi alla kvar i vårt lag? Liam Lu. Där är en kvar av deras. Precis i mitten. Florida man. Florida. Mr. Florida. Där åkte han. Så. Vem vill den? Hoppar vi ner. Mr. Florida. Hoppar inte ner alla samtidigt nu. Hoppas han måste dö. Han måste dö först för oss. Jag tror att många sitter fast i kvarnarna nere. Jag är snart i vattnet. Alltså kvarndammen.se. Yep. Två stycken, Deadpool och Florida. Släng inte alla gör som jag, går ur bilen precis vid ett hål och ramlar ner. Nameless och någon till kvar där upp. Och de börjar dansa. Mm. Så sexy de är. Redneck names. Fy fan vilken easy win det var, boys. Ja. Lite too easy. Har vi samma 20 000. Kanske bara ett eller två race kvar på det här streamingåret för arga skånska män alltså. Mm. Nu kommer jag starta en liten textkanal på vår Discord-server. Discord.gg/slask där folk får gärna få länka sina favoritstunder från 2023. Med både Tim och Danny och arga skånska män ska jag försöka göra en sån liten best off på 20-30 minuter. Gud, jul. Oh, ja, det var rätt enkel, Mackan. Jag och Peppa mot Crazy och Macaromis. Puha, enkel seger. Jag mot Albert. Åkes tröja, XD. Vad är det med Åkes tröja, Frasse? Berätta om den. Den var isig, vad tror jag. Jaja, han fick på moppo. Givade på moppo. Jag ska prova fjärta in i mikrofonen. Ja. Jag kommer igen. Ue. Ue, den, den, liten. Den gurglar va? Mm. Vad fan var det? Det var sånt som lät inne i den. Den kom liksom inte ut. Den lät inne i bajsan. Inte som Thor så jävla... Så det är väl skrikfisar de... Den är en stor custom vehicles. Custom well sales. Ketchup on. Går inte. Tack. Något så inåt helvete. Tror du ordrarna som du skickar iväg idag där ni hinner komma innan jul? Jag vet inte. Jag det går inte. Så kanske det blir i så fall i supportchatten. Ja. Det... Ska vi se? Jag tror på den här killen i den här racet. Och sen tror jag på... Kolla i Pix & Memes på Discord. På vår. Där var jag riktigt bra fisar som jag drog innan det där. Mm. Nej, det är ingenting idag. Så kolla. Nu kom den. Jag ska kolla. Jag ska kolla när jag har förlorat ett race. Jag ska spela upp den för streamen som en säsong, årsavslutning. Nyårsraketer. Får jag det? Ja. Yeah. Är den streamvänlig? Ja. Yeah. Sitter första personen och tittar bakåt. Helvete vad han vrider nacken. Som en robot. Nacken går! Är du som fitta, vad är du? Här kan man bara köra rätt fram, va? Det var träd. Som man hamnar i bäcken. Oh, bara hamnar i bäcken. Man vill gärna hamna mellan ett bäcken. Mellan ett bäcken och vad då? And a hard place. Ja, det var roligt! Om vi får fördel i starten för att vi gör det genom Fitness 24/7, jag vet faktiskt inte. Vår fördel där var nu mest att vi fick lov att starta så sent påtänkt. Ja.
Men kanske att de har en sån liten sido. Ja, men vi vill inte köra i dåliga spår. Jag menar, det ska vara bra för oss. Som vi brukar säga, vi längdskidåkare. Men vi hamnar väl med... Alltså, vi är ju i någon skidförening. Som jag förstod det som. Ja, men det är ju alla det... åkare. Så de startar inte någon speciell grupp. Utan det här handlar om sidning, tror jag, i Vasaloppet. Det finns sådana sidningslopp och sånt för att folk vill hamna högre i starten så man slipper alla noobs som oss. Och ett influencerspår. Åker man genom SVT-intervjuspåret. Man pratar med Nanskog. Åker Dondina och spårar till oss. Men bara rädda de spåren ju. Breja jävla skit. Efter kilometer? Efter en kilometer. Sorry, det är dumma jävel. Sorry, det är dumma jävel. Jag har en playback på den, säger man verkligen. De kanske kommer dö efter kilometer. I obestämd form, icke-singular. Hur med race där de inte är med ketchup? Ja, men det är vissa tillverkare av race som slår av det som man inte kan slå igång det. Peppa hittar en pixelkant. Peppa pixel. Peppars pigg. Sen. När Peppar är full och dryg, då blir han Peppar pigg. En Irish coffee senare. Peppar pigg. Vaknar efter en tupplur. Peppar pigg. Mår du? Peppar pigg! Peppar pigg! Ja. Det fattar jag. Åh nej! Blätt! Ja, kanske riktig coachning på gång. Eller gick i samma klass som Anna Dyvik. Jävlar. Man måste vara sportintresserad för att förstå Tor, så att det inte lönt jag förklarar för dig. Men Tor sitter ju alltid och kollar på Vasaloppet. Nej, det är Bolaf. Knock. Hey. Knock. Skidskytte, det är kul. Sniper. Det ska vara ett med sniper. Jag tycker du ska köra skidskytte face to face, ärligt talat. 50 cal. Och du dog Öberg. Jag tror den andra först. Du dog Öberg. Åh oh, jävlar, bara... det gick macken. 50 kalibers gevär. Skulle ja, duell bara. Tre steg, ett steg ut. Sen skjut. Tre skidskär som skjut. Det finns det någon som har dragit ett race rakt fram förbi den här macken någon gång? Det tror jag inte finns ett sånt race. Hallå Mr. Frans. Du stöj. Precis när du sa det, Tim, så körde jag inte fram i marken. Jävla... Jo, så. För att ni inte litar på mig, trodde jag drev. Ja, men jag fattar inte vad du menar. Jag tänkte att någon har gjort ett annat race. Ja, det var ju kanske det du menade. Oh, helvete. Hej då, Albert. Vad menar du? What? Jag såg ju så var det som var i Red Bull Ring, alltså. Jo, Albert, jag åkte på det igen. Red Bull är min ring, ja. Leden. Om man ska glägga sig sen. Ja, ser du bara över tid nu? Ska du göra i ordning glägga dig? Ja, ska jag någon glägga mig? Jag ska glägga så in i helvete. Glägga den hela lakanen. Så den var rent kläggiga. Glägga sig. Fy fan, den lilla touchen, ditt jävla rövhull. Glägg. Jävlar vad ettan leder stort alltså. Det här är datanörden. Asmogold eller vad han heter. Svampish. Är han medlem? Har vi sådana kända medlemmar? Sådana som har sådana bra levels. Rödmackan, där var vi två pisarna på där va? Det gick åt fan för bägge.
Han är fantami redan i mål. Oj, helvete. Åh, tail whip. Spin. Grind. Men inte, vi behöver inte puttas här. Så går det. Vad puttar du ut med då? Puttades först. Jo, jävlar. Nu ska du ta kurvan. Kurvan. Vänd i mig. Fuck. Wow. Alla här. Walla walla, Michael alla. Shit. Shit. Shit, bombes Fritz. Theo, tycker du om att äta bombes Fritz? Bombes Fritz bästa. Bombes Fritz som är så gott. Bombes. Bombas. Jag älskar bombes. Bombes och bebsi. Bebsi Max. Bombes och bebis. Bebis Mats. Jag jobbar med bilradio. Bilradio. Ah, Deadpool, mitt spel kraschade. Ja, ja. Så här säger vi om det, Danny. Ja, ah, är symbolen för det snacket. Nocki-tocki. Okej, mina vänner. Då har blivit dags att titta på en liten kort videohälsning. En liten julhälsning från Danny. Oj, oh, jävlar vad jag vann pengar. Jag fan lättast att bara ta en... ta en liten... stänger av spelet. Nu får dricka. Ja. Yeah. Now is enough. 20 sekunder ljudhälsning ifrån Danny. Ljudhälsning. Tanky, tanky. Bror, bara låt det regna. Deadpool Rage. Deadpool Rage alltså. Stäng dig då, ditt jävla spel. Okej, nu har vi den. Jag har inte sett den här faktiskt. Det ska bli mycket spännande att se om vi blir cancellerade nu. Det hade ändå varit fett. Oh, jävlar. Och en till, tror jag det är. En till och bara. En liten, en liten. Oh. Vad är tramsig den ju. Ja, det var bara rent plock. Oh, jävlar. Det var bara rent lytteri ju. Det var ju bara glittigt ju. Det var bara det sista och filen som skulle ut. Tack för i år allihopa. Tack för att ni var med och racer. Och tack för alla kompisar som är med och spelar med oss varje vecka. Ni ser oss på YouTube i mellandagarna och lite sånt. Och sen så hörs vi den 10 januari igen. Då kör vi en stream. Sen rullar vi igång som vanligt med streams och video. Så är det. Då är kvället. Puss, puss. Puss, puss. Puss, hej. God jul och god.